Då kan man säga så här att vi har ju nu lagt en teoretisk grund med utgångspunkt i de tre ordningarna. Vi har talat om den reala, imaginära och symboliska ordningen. Och idag så ska vi träda in i psykopatologins fält. Som då Lacan har omarbetat i termer av vad han kallar då existentiella, eller egentligen så är det en beteckning efter Heidegger, han talar om existentiella strukturer. Vi kan definiera det som existentiella personlighetsstrukturer för enkelhetens skull här idag. Och jag kommer säga något mer om den benämningen längre fram. Vi ska alltså nu försöka allmänt tala om diagnos, symptom och psykiskt lidande i Lacans mening. Och när vi då behandlar klinisk psykopatologi så behöver vi ställa oss frågor om diagnostik. Hur diagnostiserar vi vilken typ av problematik en patient har? För att avgöra också vilken typ av behandling som är lämplig. Alltså så att förhållandet till diagnostik är inte bara en teoretisk fråga, utan det är också en praktisk klinisk fråga. Det vill säga, för att ta ett enkelt faktum, om låt oss säga att man möter en patient som har tvång och sen så i sin sätt man då en klassisk traditionell psykoanalytisk neurosterapi, så visar det sig att de där tvången de hör hemma i någon form av borderline-problematik eller till och med inom fältet för vanföreställningar, mycket betydligt allvarligare tvång, då säger det sig självt att den behandlingen den kan ha en destruktiv verkan. Det kan utmynna i att det inte blir någon behandling alls. Så att det är inte bara en teoretisk fråga detta, utan även en klinisk fråga. Och man kan säga sammantaget att Lacan upprättar en distinkt skillnad i förhållande till den sedvanliga medicinska diagnostiken som är förhärskande i många även då kliniska psykologiska behandlingar. Och det är den diagnostiken vi ska ta oss an med och se hur den definieras. Men låt oss säga någonting kort här om den medicinska diagnostiken så att vi får den som så att säga kan kontrastera mot den hur Lacan förhåller sig till den typen av diagnostik. Låt oss säga att du har väldigt ont i halsen. Du går till en vårdcentral. Läkaren ser symptom som svullna halsmandlar. Du har väldigt ont i halsen när du sväljer. Grötigt tal, hög feber samt att lymfkörtlarna i halsen har svullnat. Läkaren kanske gör en bakterieodling. Hon ser då att det är streptokockbakterier. Du får antibiotika. Låt oss beskriva den här processen. Vi har då en rad symptom som läkaren identifierar, diagnostiserar som ett distinkt, objektivt, generaliserbart syndrom. Och detta sker då i enlighet med etablerad medicinsk kunskap som visar då på en specifik etiologi samt på en tydlig skillnad mellan hälsa och sjukdom. Baserat på detta så har vi då de facto en cirkulär modell där behandlingen då återupprättar status quo, ett tidigare normalt tillstånd. Detta är den medicinska diagnostikens grundstruktur kan man säga. Men hur ser då den kliniska diagnostiken ut vad gäller psykiskt lidande? Ja, jag har förberett här med ett litet kliniskt exempel som vi kan ha som en fond för det vi ska tala om. Och det här exemplet är hämtat ifrån en belgisk psykoanalytiker, professor också i klinisk psykologi. Han heter Paul Ferrage och han skrev en bok som har blivit ganska omtalad som heter On Being Normal and Other Disorders från 2004. Och det här fallet är väldigt klargörande i de frågor vi ska tala om. Man kan finna många andra fall. Det är ett verkligt fall, det är viktigt att notera. Och jag kommer ta utgångspunkt i ett litet fallfragment. Det handlar om en 15-årig pojke. Han åkte fast för nöjesåkning med bil. Det här var inte första gången det hände. Och hans bekymrade förälder konsulterade då en psykolog. Och de vill inte bara att pojken då får en diagnos, de vill också att han ska få liksom en snabb behandling. De är liksom väldigt oroliga för detta och ja, de är irriterade kan man säga också över att han liksom åker omkring i en bil då och då. Hur kan då den här psykodiagnostiska bedömningen relateras då till en medicinsk diagnostik? Och det första samtalet med psykologen ger ytterligare upplysningar som är mycket intressanta. Det visar sig då att det inte är vilka bilar som helst som den här pojken stjäl.
Det måste vara en Mercedes. Och när pojken väl har tagit den här bilen och åker iväg, så färdas han planlöst omkring utan mål. Och vid varje tillfälle så lämnar han bilen i oskadat skick i någon annan del av landet. Och så lyfter han hem. Han kan faktiskt inte heller förklara det här märkliga beteendet. Förutom att han då vill att det måste vara den här typen av bil. Och att han lämnar bilen på de här platserna i landet. Det är svårt att diagnostisera honom. Den här diagnosen då, nöjesåkning, den kvarstår. Man skulle kunna tala om ett missanpassat, asocialt, kriminellt beteende. Men det är också väldigt, väldigt svårt att definiera det som sådant. Man skulle kunna tala om någon neurofysiologisk funktionsstörning också. Men den här psykologen fortsätter vidare innan man definierar en sådan diagnos. Vad är då de här symptomen som skulle kunna grupperas till ett objektivt generaliserbart syndrom? Vi träder in i andra samtalet. Då fokuserar psykologen på familjesituationen. Och då visar det sig att pojken är det enda barnet som föräldrarna har. Och de genomgår nu en äktenskaplig kris. Modern, hon är från en privilegierad bakgrund, överklass. Fadern, han är från arbetarklass. Och han har höjt sig då till en högre socioekonomisk status genom att han har arbetat sig uppåt på ett företag. Och från början så var det så här, mannen och kvinnan, de förälskade sig i varandra. Och det var också så, vilket visade sig i det här samtalet, att de förälskade sig i den andres annanhet. Och ni vet alla att när man är förälskade, då är det den andra har någonting speciellt, något unikt, någonting som man tycker är liksom väldigt fascinerande och som man talar om, och det är därför man liksom tycker att den andra är speciell. Men jag kan lova er att många gånger i kliniken när man får höra detta, så visar det sig sedan att efter några år så är det tvärtom. Det är just det som man nu förbereder den andra för, det här speciella som man tyckte så mycket om. Det är en faktiskt en ganska tragisk rörelse egentligen. Så att det man först förälskar sig i som den andres annanhet, det förbror man den andres helt. Så har det blivit i det här äktenskapet. Det är ett typiskt scenario. I det här fallet så visar det sig då, det framkommer att modern har en älskare och fadern, han arbetar mer eller mindre ihjäl sig och han vill inte ha någon konflikt. Så det här är helt nedtystat, man talar inte om det. Och vad jobbar då den här fadern någonstans? Ja, han jobbar på ett bilföretag som tillverkar Mercedes. Och av en ren tillfällighet så visar sig, kan man tro att det är en tillfällighet, att den region där pojken lämnar sina bilar, det är den region där hans mor föddes och där hennes efternamn då har en viss prestige fortfarande. Och nu hamnar ju det här fallet genast i ett helt annat ljus. Oavsett vilka liksom teoretiska ingångar man har, vad man har för någon form av teoribild man lutar sig mot, så måste man säga att det här fallet hamnar ett helt annat ljus. Vems symptom talar vi egentligen om nu? Ja, man kan ju säga så här, utan att liksom gå in i detaljer, att sonen är fångad mellan sina föräldrars problematik. Hans beteende kan inte förstås utanför sitt sammanhang. Det går inte att isolera hans symptom till bara honom själv längre. Det är ju som att han genom sitt symptom, och jag tror nog att de flesta är benägna att hålla med om det, att det i hans symptom finns en önskan att föra samman föräldrarna på något sätt. Och i det också en stark oro att de ska skiljas. Möter den här, möter det här faktiskt många gånger när det gäller barn- och ungdomspsykoterapi, att barn, ungdomar, så att säga, utveckla symptom för att på något sätt visa sina föräldrar att jag får illa av det som händer här i vår familj. Det vill säga att symptomet är inte isolerat, utan det, så att säga, det står i förbindelse till den andra. Och i ett psykoanalytiskt lacaniansk perspektiv så skulle man kunna säga att den pojkens beteende är just det som vi har talat om här tidigare. Ett svar på den andres begär. Det vill säga hans föräldrar. Under förutsättning att pojken själv inte är eller är endast knappt medveten om sitt beteende. Man kan väl säga att han är säkerligen delvis medveten om han gör. Men kraften, det som driver honom att göra detta,
trots att han kanske förstår att han inte ska göra det, den är omedvetet. Vi säger att det omedvetna är, som Lacan säger, den andres diskurs. Systemteoretisk analys skulle visa att pojken axlar familjens symptom, skulle man kunna säga. Han har blivit en symptombärare. Ett kognitivt beteendeterapeutiskt förhållningssätt skulle betrakta hans beteende som inlärt. Oaktat hur vi än ställer oss till detta symptom, så kan man ställa sig fullan fråga. Från vem lär man sig vad och varför? Oavsett vilken metod så framträder en gemensam faktor här. Diagnosen kan inte begränsas längre till pojken. Vi kan inte förstå någonting om hans problematik om vi återigen isolerar detta symptom. Betydelsen av den andres påverkan är här helt grundläggande. Och här har vi då den första stora skillnaden i förhållande till medicinsk diagnostik, i förhållande då till klinisk psykodiagnostik. Den kliniska psykodiagnostiken kan inte begränsas till individen som sådan. Åtminstone inte om vi begränsar oss till Lacans metodik i det här fallet. Ni minns, vi har ju talat om vår psykiska identitet, vårt jag, subjektet. Hur det så att säga inte grundläggs i en isolerad situation, utan vi talar om spegelstadiet. Hur jaget uppstår genom ett igenkännande, en identifikation med en bild, fantasi som den andra förmedlar till barnet. Vi har talat också om inträdet i den symboliska ordningen där subjektets begär blir den andres begär. Här har vi en väldigt tydlig konflikt som illustrerar detta. Som kan utmynna då i symptom, i det här fallet ett avvikande beteende, som visar på att den andres plats är lika viktig som vår egen individualitet och att den andres begär kommer för. Det är i förhållande till den andres begär som pojken i det här fallet har utvecklat de här sin problematik. En annan skillnad som också har dykt upp under tiden är följande. Till skillnad från vad som sker i medicinsk diagnostik så kan man inte här på samma sätt binda ett antal enstaka symptom i ett objektivt generaliserbart syndrom som gäller för i princip alla fall. Tvärtom, ju mer information läkaren förvärvar om fallet, desto mer specifik och unik blir patientens subjektiva problematik, med innebörden att det blir än svårare att dra allmänna slutsatser. I den medicinska diagnostiken är det omvänt så att symptomer då tolkas som tecken som pekar på en underliggande funktionsstörning som kan vara både isolerad och generaliserad. Det vill säga, ju mer information som läkaren får, så pekar det på en medicinsk problematik. I det här fallet så är det tvärtom. Ju mer information man får, ju mer specifik blir den ju. Så inom klinisk diagnostik så möter vi då en form av symbolik. Vi talar ju om betecknade element, har vi talat om tidigare, som bär oändligt skiftande betydelse i varje given förbindelse mellan subjektet och den andra. Om vi nu fokuserar på det här specifika fallet, det betecknade elementet här, det är ju elementet Mercedes. Det elementet, och detta är helt avgörande, kommer aldrig att ha samma betydelse i någon annan klinisk situation som i det här fallet. Aldrig. Det har just en specifik innebörden, det betecknade elementet Mercedes här, i det här fallet. På samma sätt som den här platsen där pojken lämnar bilen, också ett betecknade element som är mycket specifik innebörd i det här. Det är skillnad mellan det vi talar om som ett tecken och ett betecknande element. Ett rött trafikljus, det betyder stopp oavsett vem som möter detta röda trafikljus. Det har en fixerad bestämd mening, men det betecknande elementet, i det här fallet då Mercedes, hänvisar till en underliggande betydelsemening som hela tiden förskjuts. Skulle man då börja jobba med pojken så skulle man förstå så småningom att det här betecknande elementet Mercedes betecknar en hel problematik, det vill säga att det är förtätat och hänvisar till en situation som går i familjen som för den här pojken har blivit kritisk och mycket, mycket svår, präglad av ett stort, stort psykiskt lidande. Så att den kliniska diagnostiken, den sysslar inte med frågor som vilken sjukdom har patienten, utan till vem och vad hänvisar detta symptom. Vilket är symptomets betydelse och funktion, vad relaterar det till? Det vill säga, det måste finnas en än så länge osynlig omedveten struktur, eller närmast en diskurs
som genomsyrar och behärskar i det här fallet då pojkens lidande. Så att sammantaget kan vi då säga att medicinsk diagnostik och klinisk diagnostik är i Lacans mening varandras exakta motsatser i detta avseende. Medicinsk diagnostik återigen börjar med det specifika symptomet och rör sig i riktning mot allmänna syndromet baserat på ett semiotiskt system som helt och hållet är inriktat på individens lidande hälsa. Klinisk diagnostik börjar däremot från det allmänna och färdas mot det specifika baserat på ett system då som vi har talat om som betecknande element, den symboliska ordningen, som är en del av en djupare och mer genomträngande relation mellan subjektet, pojken och den andra. Så mot den här bakgrunden kan vi nu fördjupa då diagnostikens innebörd och försöka få en förståelse för vad symptomet betecknar inom Lacans teoribildning och längre fram liksom, hur vi kan förstå psykopatologi. Man kan säga så här att i den biologistiska, nosografiska olika framställningar och även den dynamiska psykiatrin. Vi kan ta psykiatrihandboken som ni alla känner till, DSM-5 i det här fallet, senast från 2013, som innehåller då standarddiagnoser då för psykiatriska sjukdomstillstånd som ges ut av APA och är världens, kan man säga, ja, det är den manualen som är den som närmast är förhärskande inom psykiatrin. Dock kan man säga att, och det är ju inte, jag kan säga att det är ingen slump, att i Frankrike så är man väldigt kritisk till DSM-5 av olika skäl. Och det är ju framförallt beroende på det vi har talat om. I DSM-5 och även i ICD-10 så tar man alltid utgångspunkt i en symptombild. Man kan kalla detta en deskriptiv och symptombaserad diagnostik där en problematik kartläggs via iakttagbara kriterier. Alla former av klinisk diagnostik inom fältet psykiatri, psykoanalys, psykoterapi har oavsett teoretisk förankring att ta ställning till ett symptom. Symptom grupperas i termer av symptombilder i vad man kan kalla det syndrom. Och genom att observera patientens, den lidandes beteende, så spåras då tecken. Man får en symptombild som då avgör en diagnos. Det här sättet att göra en diagnostisk bedömning utifrån Lacan är förenat med stora problem. Och det är att, och det kan man liksom formulera på lite olika sätt, men man kan säga så här att det avgörande problemet vid den här diagnostiska bestämningen är att man refererar till objektiva sjukdomstecken. Och det betyder att behandlare med ett övervägande symptomdiagnostiskt förhållningssätt riskerar att kategorisera en patient efter en rad beteendekriterier. Även om man också givetvis inkluderar patientens subjektiva upplevelsevärld. Oaktat detta så gör man det. Den kliniskt verksamma psykoterapeuten tenderar då att äventyra patientens unikt talade historia med en rad redan förgivna statistiska symptom. Så att istället för att verka för ett minskat objektställning hos ett ansvarstagande subjekt som vi talar om här, så är risken stor att symptomet i sig blir föremål för någon form av beteendemodifikation i strävan efter att man vill frammönstra ett funktionellt symptomfritt objekt. Och det finns väldigt mycket saker att säga om detta. Jag tror att flera av er redan har noterat detta. Jag och mina kollegor har noterat det många gånger i behandlingar. Att det finns många patienter som har blivit av med sina symptom. Alltså de är symptombefriade i terapin. Men lidandet kvarstår i subjektiv mening likväl. Det vill säga symptomen som man kom med har försvunnit. Det kan ersätta ett annat symptom. Eller det försvinner helt. Men lidandet är kvar. Jag kommer ihåg faktiskt, när jag förberedde det här manuset, så drog jag mig till minnes faktiskt en händelse som hade en viss betydelse för mig. Jag var 18-19 år gammal. Jag såg ett tv-program. Och det är ju långt tillbaka i tiden. Där var det en ung pojke som trädde fram och med, det var ett antal behandlare. Jag tror att det var någon form av beteendeterapi som den här pojken hade genomgått. Han hade mycket, mycket svåra tvång. Och han hade en mycket stark bakterieskräck. Jag minns detta mycket, mycket väl. Och mådde förfärligt dåligt. Och
han var så rädd för att han skulle ha liksom få sjukdomar, så han tvättade sig så enormt mycket så han höll på liksom tvätta sönder sina händer. Och han genomgick då en behandling. Och den behandlingen blev väldigt lyckad i den meningen att han hade inte de här symptomen längre. Men det var två saker som slog mig när jag såg det här programmet redan då. Och det var det, punkt ett, att den var så lyckad behandlingen så den här pojken, han kunde till och med ta i spott i papperskorgar. Och då tänkte jag i mitt stilla sinne att ingen normal människa vill ta i spott. Det vill man inte göra oavsett vad man har för problematik. Det är liksom inte någonting man gör. Man kan göra det och man kanske inte vill göra det. Det är oavsett. Men han kunde ta i spott. Och om det nu är ett uttryck för en lyckad behandling, det vet inte jag. Men en sak, och det är punkt två. Pojken mådde lika dåligt fortfarande. Han skakade av ångest och var mycket, mycket olycklig. Men han hade inga tvång kvar. Så symptomet var borta, men lidande kvar. Och då kan man säga så här, att utifrån ett symptomdiagnostiskt förhållningssätt så blir ju då det vi har talat om då som förhållande till den andres begär, överföringen, det blir ett störande moment här. För här vill man ju isolera symptomet. Och utifrån detta förhållningssätt så kan man säga så här, om vi återvänder till tidigare fall, då hade vi aldrig förstått den här pojkens symptom. Pojken med som stal bilar, stal en Mercedes. Vi hade inte förstått någonting om hans problematik om vi hade isolerat symptom på det. Vidare ett annat problem är att man problematiserar inte heller symptomets orsak på det sättet. Alltså, det här tillvägagångssättet är svårt att vara utan. Och man måste alltid liksom ta utgångspunkt i ett symptom. Det är inte det det handlar om. Men det är inte tillräckligt för att avgöra en problematik. Det är det som är Lacans ingång så att säga. Det vill säga, man kan bli alltför upptagen med vad man ser och mindre vad man hör. Det vill säga, symptom i Lacans mening tillhör ju i en mening den imaginära ordningen. Och det säger sig självt då att symptom som sådant är illusoriskt. Det är lätt att misskänna. Så den rena symptomdiagnostiken, det är en osäker metod. Eftersom symptom som är särskiljande, som ni vet, det finns väldigt tydliga symptom som är väldigt, väldigt avgörande på olika sätt. Väldigt tydliga symptom som hallucinationer, strikta neurotiska symptom. Men det är symptom som kan vara väldigt svårt att identifiera ibland. Sen så har vi mer lättidentifierade symptom som ångest, depression. Men de kan finnas vid olika struktureringsgrader av jaget som skär igenom ett helt psykopatologiskt spektrum. Det är en osäker metod med faktiskt bristande validitet. Kan ta ett enkelt exempel, vi kan ta ångest. Det finns olika former av ångest, så ångest har olika valör. Man kan tala om neurotisk ångest, det är relaterat till skuld, till tvivel, till osäkerhet, rädsla. Det är en helt annan ångest än den vi möter exempelvis i en borderlandproblematik, för att inte tala om kanske någon form av förintelseångest som vi kan möta i psykosens struktur. Det är en helt annan ångest. Och på det sättet så är det svårt ibland att avgöra bara utifrån det symptomet. Det är samma sak med tvång. Klassiskt sett i psykoanalysen så har man ju talat om en tvångsneuros när man möter en patient som har tvångstankar, tvångshandlingar. Men det visar sig numera att de tvången kan vara av en, ha en helt annan funktion och valör och ingå så att säga i en borderline-struktur där de betyder något helt annat än i en neurotisk struktur. De kan också liksom vara en del i paranoia. Och då är, som alla förstår, det är tvång som har en helt annan dignitet och är mycket, mycket svårt. Det måste man förstå. Så att, vad jag försöker säga är att stirra sig blind på den typen av symptom är många gånger problematiskt. Omvänt så är det också så att vi kan möta en patient som hallucinerar, men det kan vara en person som har en tydlig neurotisk struktur som är i en mycket svår kris, kanske har varit med om en svår traumatisk händelse och är förvirrad. Då kan man uppvisa sådana symptom. Så att vi måste gå så att säga vidare bortom den här symptompräglade diagnostiken. Även Freud närmade sig den här frågan genom att rikta uppmärksamheten mot vilken betydelse symptomet har i patientens liv. Freud betraktar ju symptomet som en kompromiss, som ni vet, mellan önskan och ett förbud. Symptomet berättar något om patientens begär, konflikt, problematik i symptomets form. Och att göra personen medveten om symptomets innebörd, menade Freud,
då kunde symptomet lösas upp och försvinna. Så att symptomet i Freuds mening, det har en tillfredsställande funktion. Det fyller en mening, det har en betydelse. Freud talar ju som ni vet om primärvinst och sekundär sjukdomsvinst. Symptomet har för det första en individuell innebörd mening för patienten själv. Men man kan också se väldigt tydligt i olika familjestrukturer att ett symptom kan också bli en sekundär sjukdomsvinst i att man får en speciell plats i en familj genom att man utvecklar symptom. Det fyller en innebörd på det sättet. Så sammantaget kan man säga att symptom många gånger också skyddar människor. Redan i Schreberfallet som jag nämnde sist här, så är det på det sättet att Freud redan tidigt då, 1911, påtalade att det vi betraktar som en sjukdomsprodukt, vanföreställningsstrukturen, i själva verket är ett läkningsförsök. Det är en rekonstruktion. Alltså, det som vi möter då i termer av vanföreställningar som kan vara bizarra, helt absurda, det är, menar Freud, ett försök till bot. Symptom uppstår av någon anledning. De har en mening. Och det betyder, skulle Lacan säga, att det inte alltid är det viktigaste att arbeta för att patienten ska bli av med sina symptom. Det kan till och med vara så, och jag har mött flera sådana fall, att symptomet, om det försvinner, kan bli farligt. Alltså vara vaksam. Vissa symptom fyller en sån funktion. Och att när inte symptomet finns där, då öppnas en avgrund. Ett tomrum som kan vara förödande. Det kan visa sig att det finns en psykosproblematik och då fyller symptomet en mycket viktig funktion. Vi kan tala om det även i missbruk. Det finns ett tomrum. Patienten dricker. Då ska man beakta att, låt säga, patienten upphör med sitt missbruk, vilket är väldigt positivt givetvis, så ska man komma ihåg att då öppnar sig ett lidande, ett tomrum, en avgrund. Och om man inte hittar vägar att symbolisera det, att leva det och att finna liksom, ett symboliskt sätt att sublimera det på något sätt, då kommer missbruk komma tillbaka, för man står inte ut med det tomrummet. Det vill säga, man måste finna någonting annat som ersätter den plats i symbolisk mening som då missbruket hade. Dessutom så är det ju också på det sättet att det är en sak om vi talar om en person som kanske dricker 2 glas och är konstnär och lever ensam. Det är en annan sak om en person dricker och har en familj framför sig. Det betyder olika saker. Man kan inte isolera de frågorna från varandra. Jag kan ta ett annat exempel, helt avidentifierat. Vi kan tala om en pojke eller flicka som har ett mycket, mycket, en tydlig fobi, en hund. Eller en kattfobi, det finns sådana exempel, som kommer i behandling. Och man tänker sig då att man ska hjälpa den pojken och flickan att bli av med den här fobin. Det är ett gott uppsåt, det är inte det. Men det visar sig sedan att den här pojken och flickan har ett ofattbart lidande. Med flera självmordsförsök, med en enormt svår ångestproblematik och depression bakom. Jag skulle vilja gärna säga att den här fobin, den är tämligen ointressant. Den kan fylla en funktion som skyddar den här pojken och flickan från ett mycket, mycket värre lidande. Tar man bort det här symptomet, vad finns då kvar? Det är kanske det som på något sätt gör livet uthärdligt tillfälligtvis för den här pojken och flickan. Så att man ska vara vaken här. Fabricerandet av symptom är också skyddande. Ren, skär ångest. Kopplat till ett mycket starkt självhat, det vet alla kliniker att det är väldigt, väldigt farligt. Det kan utmynna i sömnlöshet och öppna för en självmordsbenägenhet. Det vet man om i psykiatrin. Det vill säga att sömnlöshet är ett väldigt, väldigt farligt symptom. Samma sak som allt för starkt självhat. Skulden skyddar mot det. Så på det viset så ska man komma ihåg att symptom skyddar. Omvänt har vi en situation många gånger där det kan komma patienter till psykiatrin som inte uppvisar några större allvarliga symptom och patienten får komma hem. Det visar sig att det var en ödesdigert beslut. Det vill säga att patienten hade psykotisk problematik och klarade inte av ensamheten utan begick självmord sedan. Beroende på att han eller hon hade inte utvecklat några symptom. Så att Lacan kan omedelbart säga så här, att man kan ha en problematik, en psykotisk struktur exempelvis, utan att ha några psykotiska symptom. Det kan finnas en sån latent struktur, även när det gäller de andra personlighets
de andra strukturerna gäller samma sak. Så på det här sättet så handlar det om att ta till sig en grundsyn där det inte är meningsfullt att dra den skarpa gränsen mellan lidande och icke-lidande. Mellan patologi och sjukdom å ena sidan och normalitet och hälsa. Vi behöver ta oss an det psykiska lidandets former som livsformer snarare. Det handlar om olika sätt att vara människa, skulle Lacan säga. Och då frångår vi en rent deskriptiv, symptombaserad diagnostik. Och framhåller då att symptombilderna som diagnostiska kriterier kan inte reduceras till bara kriterier. Vad Lacan skulle säga är att det finns ingen strikt korrelation mellan symptom och diagnos. Lacan uppfordrar oss att se bortom symptomets manifesta innehåll och rikta uppmärksamheten mot den struktur i vilket symptomet framträder. Och det betyder att ett subjekt kan vara symptomfritt i traditionell mening, men ändå ha en problematik. Det kan vara en patient som har en psykotstruktur. Likaså att subjektet kan uppvisa psykotiska symptom som hallucinationer, men det kan vara uttryck för en traumatisk kris. Man måste så att säga titta bortom symptomet och förstå utifrån vilken struktur de har uppkommit. Och vad som är viktigt här, det är också att man liksom skapar förutsättningar så att det blir rätt behandling. Det är en sak att bedriva terapi med en välstrukturerad neurotiker. Det är en helt annan sak att bedriva terapi med en person som inte är neurotiskt strukturerad, som ni kommer att se. Så på det sättet så måste symptomkategorisering, och det är viktigt att komma ihåg att vi måste igenkänna symptomen. Det är helt avgörande. Men det är inte tillräckligt. Det måste kompletteras med ett annat diagnostiskt synsätt. Så att den lakanska teorin argumenterar då för att symptomets byggstenar, det är inte bara handlingar och mål som subjektet verkar i, utan det är också strukturerat utifrån den symboliska ordning som personen verkar i. Språket, subjektets tal. Så att istället för att uppfatta då psykopatologi som en psykisk sjukdom eller ett syndrom, så talar Lacan. Och här finns det olika läsningar av Lacan, vill jag säga. Men jag skulle vilja säga sammantaget, om man går igenom allt som Lacan har skrivit, så kan man rekonstruera en sån här form av struktur, så att säga. Det finns olika läsningar. Men jag tror att liksom, det här är en väg. Så att säga. Och då kan man säga att Lacan talar om specifika, kliniska, existentiella strukturer. Det vill säga, vad menas med detta? Jo, att varje människa upprättar ett subjektiv position i förhållande till världen. Varje person, varje individ skapar ett unikt förhållande till världen, till varat, till existensen, till den andra, till den symboliska ordningen. Det handlar om olika livsformer och psykisk lidande. Det handlar om ett förhållningssätt som ger sig till känna i vårt tal, hur vi placerar oss i Bjerres struktur och i överför. Det vill säga, alla människor har olika förhållanden till världen, till varat, den andra. Det finns ett begrepp som jag själv är väldigt fascinerad av, som jag kan lyfta fram här, som heter dispositiv. Michel Foucault elaborerade mycket med det begreppet, och det har också fått en funktion här i den franska psykoanalytiska traditionen efter Lacan. Och det betyder, som enkelt uttryckt, att hur betraktar det enskilda subjektet världen? Hur ser vi på världen? Ta bara en sån enkel situation som att jag lever ensam. Jag ser på världen på ett sätt. Träder in i ett kärleksförhållande eller om jag bildar familj, då börjar jag uppfatta världen också på ett annat sätt. Det är inte bara enskilda handlingar. Det influerar hela mitt sätt att förstå mig själv och världen utanför. Om jag går över gatan och lever ensam, så är det en sak. Har jag ett litet barn i handen, så går jag över gatan på ett helt annat sätt. Det vill säga, vi förhåller oss till världen varat, den symboliska ordningen, på olika sätt beroende på vilken struktur vi har. De här olika strukturerna implicerar detta. Det är skilda subjektiva positioner, olika sätt att förhålla sig till den andra, till bristen, till gränsen, till lidande. Och det betyder en sak omedelbart som är viktig att förstå. Det är att man kan inte tala med alla patienter på samma sätt. Vi kommer inte kunna gå in på det under de här föreläsningarna. Men
finns en terapiform som heter jagstrukturell psykoterapi som bygger på den principen. Det är alltså en terapeutisk metod som är utvecklad för ett arbete då med patienter som har en psykiatrisk problematik, alltså som inte är neurotiskt strukturell, bygger på en sån princip. Men den metoden, den använder man inte när man arbetar med neurotiskt strukturell patient. Och den bygger på den principen att man kan inte tala med alla patienter på samma sätt. Och det är en enormt viktig sanning i det. Redan Lacan påtalar att tillämpa neuropsykoterapi på en människa som inte är neurotiskt strukturerad. Det är som att försöka ro en båt på stranden. Det fungerar inte. Beroende på att han eller hon har ett annat sätt att uppfatta världen, bristen, lidandet, gränsen. Den lakanska teorin då räknar då till tre grundstrukturer skulle man kunna säga. Vi kan tala om tre existentiella personlighetsstrukturer. Vi talar om psykotisk struktur, vi talar om perverterad struktur och vi talar om neurotisk struktur. Det finns också en fjärde struktur som jag kommer också nämna kort här idag om. Det är sublimering. Det är en fjärde struktur. Men det är inte i sig en enskild personlighetsstruktur. För första så kan man inte säga att jag är en sublimerad personlighetstyp eller en personlighetsstruktur. Det vore absurt. Det vill säga jag sublimerar hela tiden dygnet runt. Jag tror att det är omöjligt att leva med en sån människa. Jag tror att det blir fruktansvärt tråkigt. Det blir väl en byråkratisk struktur kan man säga på något sätt. Man sublimerar hela tiden. Dessutom så är det så att den strukturen, den kan alla de andra strukturerna få tag på. Så det är inte så att man tänker sig att en sublimerad struktur ligger närmare den neurotiska strukturen så att det finns liksom ett sådant förhållande. Att den psykotiska strukturen skulle vara längst därifrån och den neurotiska strukturen skulle vara närmast. Så är det inte. Men den sublimerande strukturen är enormt viktig för att det är en del av det psykoanalytiska arbetet att nå fram till sublimering. Det är också ett uttryck för sorgarbete. Och man kan säga att människor med mycket, mycket svårt lidande så förstår ni själva att sublimering är väldigt viktigt. Så det är en fjärde struktur, men det är inte en struktur som de andra. Så att säga. Man kan inte tala om det i termer av personlig struktur. Så att de olika strukturerna är då existentiella strukturer. De är existentiella strukturer i den betydelsen då att de implicerar olika sätt att förhålla sig till existensen, till varandra. Det är tre olika möjligheter att hantera det som har gått förlorat, bristen, förlusten. Tre olika sätt att vara i världen. En person som har en psykotisk struktur har ett sätt att förhålla sig till världen på. En person som har en perverterad grundstruktur har ett annat sätt. Och en neurotisk struktur ett tredje. Och det är viktigt här att redan här nu lyfta fram att när vi nu talar om perversion så talar vi inte om det i klassiskt traditionell mening. Det vill säga, när vi talar om perversion så involverar det en hel radda av andra former av problematik i den franska psykoanalytiska traditionen. Man kan säga, vi kan tala om den för ögonblicket i termer av borderline. Och i mitten av förra seklet så betecknade ju då borderline, betecknade en patientgrupp som man såg varken uppvisa symptom som tillhörde neuros eller psykos. Det tillkom en ytterligare kategori som kommer att hamna då mellan neurosens och psykosens struktur. Och det finns givetvis en mängd andra diagnosscheman att kategorisera, men traditionellt och grovt sett så talar man då om tre benämningar. Neuros, borderline och psykos. Så såg det klassiskt ut från början. I den franska psykoanalytiska traditionen, Lacan, så talar man inte om borderline i den bemärkelsen. Av det skälet att själva benämningen inte säger eller betecknar något specifikt tillstånd. Borderline betyder ju bara gräns. Det är sant att när vi talar om perversionens struktur och vi talar om borderline som ingår i den, så handlar det om ett gränstillstånd. Gränsproblematiken är central. Men Lacan menar på att det är liksom inte... Den säger inte någonting om själva benämningen. Han var väldigt kritisk mot borderline. Han sa, borderline, sa han. Och så. Han tyckte inte om det. Och han var väldigt elak också mot dem som använde det. I den brittiska traditionen och i den amerikanska jagpsykologiska. Av det skälet att han menar på att det här är bara ett uttryck för en motorföringssituation. Där analytiken själv inte förstår vad det är för problematik som patienten har. Och då har han eller hon skapat den här benämningen.
för ett uttryck för en egen oförmåga att förstå någonting om patientens liv. Jag skulle säga att Lacan är någonting viktigt på spåren. Det vill säga att i sig så visar båda problematiken också på en större problematik. Och på det viset så kan man säga att Baudelaire också ingår inom ramen för perversionens struktur. Och det visar, det betyder också då att perversion i den här meningen, det är inte en vulgär beteckning. Det handlar inte nödvändigtvis, även om det kan det, om ett avvikande sexuellt beteende eller handlande. Den här strukturen inbegriper även sådana former av problematik som vi talar om då, som borderline, narcissistiska störningar, alltså personlighetsstörningar, poganden mellan psykos, perversion. Vi kan även tala om ätstörningar av olika sätt, missbruk, kriminalitet, olika former av destruktivitet. Bara för att ge några exempel som så att säga ingår i den här övergripande benämningen perversion. Och jag vill återigen väldigt, väldigt starkt understryka att när vi nu talar om perversion så är det inte någon vulgobeteckning. Det är absolut inte någonting som bara enbart pekar mot ett avvikande sexuellt beteende. Det är inte alls. Den typen av problematik finns givetvis, men som ni vet så är det här blivit oändligt komplicerat beroende på samhällsutvecklingen. Det finns ju ideologiska konflikter som har trätt in här. Ideologiska politiska konflikter också. Så på det sättet så perversion, det är en struktur som vi talar om. På samma sätt som vi talar om nevrosens och psykosens struktur. Vidare så kan man då närmast tala om den tysta perversion. Alltså den perversion som varken kan höras eller ses. Som inte visar sig i avvikande handlingar eller perverterad praktik eller fantasi. Utan en bestämd struktur. Och som på samma sätt som psykosens, nevrosens struktur pekar mot ett specifikt bestämt sätt att förhålla sig till världen, till vardagen. Så att de här strukturerna vill jag nu genast påtala att de är väldigt konstruktiva. Det är modeller. Kartan är inte terrängen. De här strukturerna överlappar varandra. Man kan liksom, många gånger så är det inte så att man renodlat finner en psykotisk struktur, utan man kan också möta en person som befinner sig i gränslandet mellan liksom psykosens och perversionens struktur. Man kan möta en person som har väldigt tydlig neurotisk personlighet, men det kan finnas fält i den personlighet där man möter någonting som absolut inte är ett uttryck för ett neurotiskt fungerande, utan snarare har liksom en psykotisk valör. Oaktat detta så kan man möta en person som har en psykotisk struktur, men det finns också fält hos patienten där patienten har fått tillgång till någonting som är strukturerat på ett helt annat sätt. Vidare så är det så att de här strukturerna inte heller moraliserande. Det här tycker jag är väldigt viktigt att framhålla. Det är väldigt lätt att man tänker sig att man har en patient som är psykotisk, så ska man försöka göra, liksom omvandla den strukturen så att den blir mer neurotisk strukturerad. Det är inte så det fungerar. Alla strukturerna har tillgång till någonting som inte den ena eller den andra strukturen har och omvandlar. Det säger sig självt att en person som har en psykotisk struktur får väldigt svårt att vara i ett socialt sammanhang, i ett socialt samspel. Det vill säga har svårt att ingå i relationer då han eller hon lever i marginalerna som vårdskap. Å andra sidan så har han eller hon någon tillgång till någon form av sanning i det reala som vi har talat om. En person som har en perverterad grundstruktur har tillgång till njutning. Ha ett förhållande till bilden, illusionen på ett sätt som en neurotiker inte har. En neurotiker kan vara väldigt hämmad. Å andra sidan så har en neurotiker ett helt annat sätt att träda in i en struktur, i ett relationellt samspel med andra människor. Vilket öppnar för helt andra vägar i kärleksrelationer, äktenskap och familjebildning etc. Så att jag vill verkligen understryka det. Så att det gäller liksom att se liksom vad som man kan göra. Lacan var väldigt ödmjuk i den här frågan. Det handlar inte nödvändigtvis om att man liksom arbetar. Han var också liksom lite otydlig i den frågan kan man också säga. Det handlar inte om att, så att, säga, att man kan lämna en personlig struktur för att övergå igen. Det kan man. Jag skulle säga att det är inte möjligt. Men man kan få tillgång till någonting i de andra strukturerna som man inte har. Absolut att det får det sig. Och det visar också kliniken på att det är möjligt. Däremot inte att man kan byta ut en struktur mot en annan. Det är inte det det handlar om. Så på vilket sätt skiljer de här strukturerna sig åt då? Och för det första så är det i grund och botten
vilket försvar som dominerar de här strukturerna. Vilket försvar subjektet tillgriper i förhållande då till den andra, till lidande, till bristen, till den symboliska ordningen. Och inställningen till bristen är här en helt avgörande skillnad. Och jag hoppas att ni har fått en känslighet, en lyhördhet för bristbegreppet, vad det betecknar. Alltså bristen är en metafor för människans, kan man säga, grundläggande existentiella villkor. När vi talar om bristen så möter vi de hållpunkter i vårt liv där vi har varit i kris, där vi har varit mött, kanske som har varit en traumatisk situation. Vi har erfarit en separation. Vi har mött en förlust. Vi har mött en gräns, en begränsning. Det är erfarenheter av ensamhet, övergivenhet, rotlöshet. Alla de villkoren samlas i bristbegreppet, som till syvende och sist handlar också om ett förhållande till döden som ett existentiellt potentiell möjlighet, så att säga. Inte döden som ett medicinskt problem. Där finns bristen, och alla de här strukturerna förhåller sig på olika sätt i det. Det vill säga, en människa möter inte bristen som ett rent fenomen. Det gör vi inte. Den betecknas alltid. Vi genomlever den på olika sätt. Men det är väldigt tydligt när vi nu ska titta närmare på de här strukturerna, att man förhåller sig på olika sätt till bristen beroende på vilken struktur man har. Så det skulle jag säga, att är det någonting som vi ska liksom i märg och ben försöka få en känsla för, det är bristens olika uttryck. Vi möter den hela tiden i våra liv. Och när man möter en patient så kommer man kunna rekonstruera vilken struktur patienten har beroende på hur han eller hon har förhållit sig till bristens olika uttryck. Jag brukar säga att det finns fyra olika vägar, det finns flera, men de grundläggande vägarna till att rekonstruera en struktur bortom då symptomets bestämning. För det första, man kan lyssna på hur patienten talar sin historia. Det här är oerhört intressant. Möter man en patient som har en neurotisk struktur så kan man be han eller hon tala om hur det var i grundskolan. Man får en berättelse, man kan sitta och lyssna. Det finns en logik, det finns en röd tråd genom berättelsen. Patienten kan tala sin historia, finner den också meningsfull. Ber man en person som kanske har en vårdlang personlig struktur, talar om sin historia. Han eller hon vill det, men det går inte. Historien framträder som öar, den är fragmenterad. Och man tycker inte det är meningsfullt att tala om det här, för den är inte subjektiverad, det är ingen berättelse. Man kan höra, exempelvis, att kan du säga någonting om hur det var när du gick i högstadiet? Exempelvis, om man träffar en ungdom som har en sån begynnande problem, så hör man. Det enda man kanske hör är att ja, det var en lärare, han var dum. Och så är det ingenting mer med det. Och patienter kan inte säga mer, för det går inte. För att historien är inte symboliserad. Den har inte blivit en berättelse. Och redan här kan man då börja förstå någonting om patientens problematik i och med att det inte går att tala sin historia. Det är mycket, mycket centralt. Vi kan ta nästa kategori. Bristen som sådan eller lidandet. Ber vi en person som har en neurotisk struktur, han eller hon kommer på grundval av att han eller hon har ett neurotiskt symptom. Det kan vara ångest, det kan vara en fobi, det kan vara två. Det här symptomet driver patienten mot terapi, och man kan också höra att patienten har ett förhållande till ett lidande som på något sätt kanske har trängts bort, hamnat i det tysta, men det finns ett erkännande av lidande. Man har försökt symbolisera det på ett eller annat sätt. En patient som har vi kan tala om en patient som möter bristen, som har en perverterad struktur eller narcissistisk problematik. Han eller hon uthärdar inte bristen, utan försöker på olika sätt osynliggöra den så fort det går. Det vill säga, man fyller bristen som man säger, man dövar den, man dövar ångesten genom kanske droger, alkohol. Den vägen är inte den första vägen som ett neurotiskt subjekt tillgriper. Absolut inte. Man hör omedelbart att vid de hållpunkterna i livet där man har mött en förlust, där man har mött ett lidande, en gräns, då förhåller man sig på olika sätt. En annan kategori, den tredje kategorin, det är gränsen, som jag själv tycker är mycket, mycket intressant. En neurotiker
som så att säga har överträtt en gräns, det vill säga ett förbud, det vill säga har gjort en, som han eller hon upplever, en moraliskt otillåten handling. Vad händer då? Jo, denna person drabbas av skuld, ånger, dåligt samvete. Det kan vara händelser som lever kvar i flera år som patienten känner skuld. Och skulden, det är typiskt neurotiskt symptom. Man kan höra patienter ibland säga, om jag har skuld över det. Det visar sig att det är inte skuld man har. Det är självhat kanske, svår skam. Och det visar sig att det finns egentligen ingen skuld, beroende på att om det finns så att säga en inlevelse i förhållande till ett lidande eller någon form av sympati. Det finns inte det. Det finns någonting annat. Men skulden träder inte fram. Snarare så kan man då liksom möta i perversionens struktur där så här, man överträder gränsen och man finner också njutning i det. Det vill säga, när man ställs för en gräns så vill man överträda den. Det är en annan sak. En neurotiker gör inte det på det viset. Och en fjärde kategori som jag kan säga att alla kliniker på olika sätt erfar detta, och det är överföringsfenomen. Lacan har en definition på överföring som jag antytt, och det är att man placeras på positionen som subjektet som förmodas veta. Och som om patienten exempelvis kanske har fått ert namn och kommer till er för behandling, så är ni så att säga en brunat redan placerade där. Han eller hon vänder sig till er för att man antar att ni vet någonting. Det är en illusion givetvis, men det är också det som är drivkraften, motivet i arbetet. Detta gäller väldigt tydligt en person som har en neurotisk grundstruktur. Det vill säga, man har ett förhållande till föräldragestalter som träder fram som auktoriteter. I förhållande till dem så finns det konflikter, olika känslouttryck. Man projicerar, man upprepar, man överför de uttrycken, känslorna, fantasierna på terapeuten i fråga. På det sättet så uppstår en överföringsstruktur. Möter man en patient som har en narcissistisk problematik, svårigheten är det att det uppstår ingen överföring på det viset. Det kan man få höra ett annat. Man hamnar lätt i en duellsituation med patienten. Patienten är väldigt kritisk och ifrågasätter vad man säger. Man börjar bli liksom väldigt, väldigt nervös som terapeut. Man väger alla ord på guldvåg. Och man har drabbats av en svår motöverföringssituation. Och det betyder att överföringen har inte etablerats på det sättet. Någonting annat har etablerats istället för överföring, givetvis. Men inte den sedvanliga överföringsdynamiken eller överföringsvårdare som har upprättats. Och det har konsekvenser ibland. Och det säger också någonting om vilken struktur patienten. Så att baserat på bara de här olika fälten så kan man på något sätt över tid rekonstruera en struktur. Och som ni förstår, det här är baserat på erfarenhet. Det tar tid, men om man har arbetat länge så efter ett tag så hör man väldigt, väldigt tydligt, väldigt, väldigt snart var en patient befinner sig i sin problematik. Man får liksom man lyssnar på ett annat sätt. Och jag kan säga att det sättet att lyssna på bortom symptomen och försöka höra hur patienten talar om sig själv, om världen, om sin existens, hur man har förhållit sig till bristen, gränsen, lidandet, till den andra. Man hör någonting och man kan förstå någonting om vad det är för problematik patienten har bortom sitt symptom. Och framförallt vad det innebär utöver symptom, det är ju att man får en förståelse för patientens svårighet och lidande på ett helt annat sätt. Det är det som är det centrala. Utöver detta så kan man också baserat på de här strukturerna tala om vilken typ av identifikation man har. Man kan också tala om olika former av drivkraft. Det vill säga en psykotisk struktur, där möter man som en drivkraft som många gånger är väldigt ångestpräglad. Medan man då snarare är liksom i perversionens struktur och i bollan problematiken så möter man så att säga många gånger driften i utvecklad form, njutning. I neurosens struktur, där möter man drivkraften i form av krav. En neurotiker är väldigt kravpräglad på olika sätt. Det möter man inte på samma sätt alls i de andra strukturerna. Och när det gäller sublimering, där har man ett erkännande så att säga av bristen som kommer till uttryck i ett begär, i symbolism. Det har vi ett annat sätt också att tala om. Så att jag hoppas här nu att ni har fått en
initial förståelse för hur de här strukturerna, hur de skiljer sig åt i förhållande till varandra. Och nu så är min tanke här helt enkelt att vi ska gå igenom de här strukturerna. Vi ska tala om dem var och en. Och jag ska försöka föra fram det centrala, det avgörande i varje struktur, hur man kan förhålla sig till det. Låt oss börja med psykos och struktur. Vad lägger då Lacan in i psykosbegreppet? Ja, Lacan säger att termerna vansinne, galenskap, det är rättmätiga ord för att beteckna då psykoserna. Och man kan tala om en psykotisk struktur utifrån tre skilda underformer. Man talar om paranoia, det är en underform. Man kan tala om affektiva störningar, manisk depressivitet och schizofrena former. Och man talar också om en tredje struktur, om mer autistiska former. När Lacan talar om psykos och struktur så närmast är det alltid närmast utslutande efter Freud om paranoia. Så nu när jag ska tala om psykos och struktur här, så är det utifrån paranoians grundstruktur vi talar. Det vill säga att vi talar om vanföreställningar. Vi kommer också tala om andra psykotiska symptom som hallucinationer. Men vi har orienterat mot den paranoida psykosens grundstruktur. Hur bestämmer då Lacan psykosens struktur? Vilket är det dominerande försvaret eller den dominerande försvarsmekanismen i psykosens problematik? Hur kan den beskrivas? Hur skiljer den sig från andra personliga strukturer? Ja, det dominerande försvaret, och som det är viktigt här att ha en förståelse för, det är det Lacan kallar då förkastande, på franska forclusion, på tyska förvärfor. Och som man skiljer då från neurosens bortträng. Och den är grundläggande för samtliga psykosuttryck. Så det är viktigt här att man har en känsla av vad är ett förkastande. Ja, man kan säga så här att det är det mest graverande försvaret av alla. Det är det mest liksom, det söndra personlighetsstrukturen kan man säga. Om man har liksom ett förkastande, det vill säga vi alla människor kan tillgripa ett förkastande. Vi kan hamna i en situation där vi erfar ett mycket svårt trauma, där vi då liksom också kan genomleva ett förkastande. Vi kan vara utsatta för ett förkastande på olika sätt. Men här i psykosens struktur så är det en dominerande, alltså det är dominerande försvaret som finns närvarande i olika sammanhang som patienten möter då, världen, vara. Sig själv på olika sätt. Och det här förkastandet, det rör då, vad är det man förkastar? Jo, man förkastar det som betecknar då bristen. Och det innebär, när man förkastar någonting, om det nu är den betecknande element eller fadersnamnet som vi har talat om, eller liksom den symboliska ordningen eller gränsen, det innebär att det får inte existera i symbolisk mening. Det här märker man ju väldigt tydligt i säger sig självt, i storhetsvansinnet så finns ju, är allt möjligt. Det finns inga gränser. Jag kan vara Gud, jag kan vara Jesus, jag kan vara allt så att säga. Det finns ingen gränsstruktur överhuvudtaget. Bristen existerar ju inte i det läget. Och det är väldigt viktigt här att ställa då förkastande i förhållande till bortträngningen, glömskan exempel, eller förnekande. Det vill säga, när vi talar om bortträngning, glömska, eller när vi talar om ett förnekande, då finns det ett erkännande. Det säger sig själv, om jag har trängt bort någonting, om jag glömmer någonting, så innebär det ju att jag vet någonting om det. Det är just för att jag vet någonting om det, att det har varit obehagligt, det har varit smärtsamt, och jag står inte ut med detta. Jag tränger bort den upplevelsen. Jag förnekar det. Det vill säga, det som trängt bort, det har erkänts, och sedan i efterhand så kan det komma tillbaka i termer av neurotiska symptom. Men i psykosen så sker inte denna process. Det vill säga att någonting förkastas, det innebär att det inte erhåller ett symboliskt mandat. Det får ingen plats i den symboliska ordningen. Det lever kvar i det reala. Men det får inte ett existensuttryck i det symboliska. Lacan har framställt en algoritm för detta som jag tycker är väldigt, väldigt klargörande. Han säger så här, det som inte har kommit i dagen i det symboliska framträder i det reala. Det som inte har kommit i dagen är symboliska framträder. Och det är väldigt sant när man talar om psykotiska process. Vi kan tala om en hallucination. Det är ett uttryck för att någonting inte har tillskrivit ett symboliskt värde och återvänder i det reala, i det realt imaginära skulle man närmast kunna säga, eller i hallucination och också i paranoia. Det är så det kommer tillbaka. Och det är ett uttryck för att det inte har tillskrivits, det har inte fått ett symboliskt uttryck.
Det har inte fått en plats i en symbolskåning. Lacan säger att bristen är av subjektet här bannlyst från själva den möjliga gränser. Och det betyder också, det är också den innebörden som franskans focusion har på franska. Vi säger att det är en juridisk term ursprungligen, och den betyder att en individ inte har rätt att yttra sig i rätten. Alltså det är ett juridiskt begrepp. Och det är precis det handlar om här. En person som lever med ett förkastande hittar inte orden, hittar inte språket för att symbolisera någonting. Det vill säga det är förkastat. Och då genast förstår vi skillnaden mot bortträngning som någon form av då glömska. Det är baserat på att ett minne har blivit omedvetet. Och som jag brukar säga, glömskan, bortträngningen, det är en lisa för själen. Ett liv utan glömska är ett obetydligt liv. Det går inte att leva ett liv utan. Vi glömmer hela tiden. Vi tränger bort. Och ett liv utan det skulle inte vara möjligt. Men jag kan tala om, den psykotiska människan kan inte glömma. Och det är av det skälet att det är så förkastandet många gånger. Det innebär ju omvänt, som ni förstår också, att förkastandet innebär att det är stora hål i historien. Det finns ingenting, det är bara tomt. Men det är så förkastandet också innebär. Samtidigt så är det som inte har symboliserats, det lever kvar realt. Jag kan ge som ett exempel en person som är med om en förnedrande händelse i gymnasiet kanske. Möter en oerhört förödmjukande situation. Den händelsen kan han eller hon inte symbolisera av olika skäl. Den lever kvar. Och den kan då terrorisera den här personen med tvång, med ångest. Och det är inte ett minne, utan det är liksom terror. Det är en real händelse som finns där hela tiden, närmast som ett trauma. Vi säger det är någonting som hela tiden ligger på. Och ni kan förstå vilket fruktansvärt lidande detta är. Ett enormt lidande. Det är exakt det lidandet faktiskt som personer som är svårt traumatiserade, övergrepp, tortyr, som ni vet, som lider av PTSD. De har de här intrycken som ligger på hela tiden, va? Flashbacks som man kallar det. Och det är samma sak här. Det går inte att symbolisera. Det är förkastat. Och det är då liksom någonting som inte har blivit symboliserat. Och jag kan ta som ett exempel här att efter ett tag när man arbetar med den här frågan, det gäller då den här personen som var med om den här förnedrande händelsen. När man har talat om den på olika sätt, man placerade in händelsen då i en symbolisk ram, på vilket sätt ägde den rum, vilka andra människor var med, vilken tidpunkt var det. Man ger den så att säga, som jag brukar säga, man placerar den som en symbolisk bomull. Efter ett tag, det kan handla om lång tidsarbete, så börjar händelsen gemensamt. Och efter ett tag, jag vet ett eget fall, där det var på det viset, så kunde personen i fråga säga så här att jag tänker inte på den här händelsen längre. Det var länge sedan jag tänkte på det. Och då förstår ni vilket enorm lättnad detta är. Och då är inte händelsen real längre. Den har på något sätt blivit symboliserad. Sedan, flera år senare, så kunde samma person säga så här: idag kommer jag att tänka på den här händelsen i gymnasiet. Och då minns personen händelsen på ett helt annat sätt än vad jag minns den. För jag minns den mycket väl. Och det betydde att då hade den blivit liksom fått ett minne. Och då kan man nämligen börja tala om att då hade den blivit bortträngd. Det vill säga, den hade kunnat utvecklas då med glömska till symptom. Men det var inte möjligt från början. Där har ni skillnaden mellan bortträngning och ett förkastande. Vad som då är viktigt när det gäller förkastande, det är ju att vi talar ju om ett förkastande och det symboliska och den språkliga ordningen av ett betecknande element. Det skulle ju innebära, skulle man närmast kunna säga, att den psykotiska människan inte skulle kunna tala. Jo, det gör han eller hon givetvis. Det psykotiska subjektet talar. Men lyssnar man riktigt noga många gånger, så är det många gånger ett tal som inte är subjektiverat. Det är inte ett tal som ingår liksom i någon form av berättelse som är subjektiv, utan många gånger ett imitativt tal. Ett maskinellt automatiserat tal. Det vill säga,
man kan ta en person som kan säga någonting vid ett tillfälle som inte betyder någonting alls. Men vid ett senare tillfälle så hör man att de orden har en helt annan valör. Det vill säga, de är ett uttryck för att man har ett förhållande till bristen som man inte hade innan. Och det är inte uttryck för ett förkastande. Då har den andra trätt in och det har blivit ett subjektiverat vetande som det inte hade från första början. Så att det som då är förkastat, det är det som återvänder i hallucinationen eller i paranoia. Så att det som är förkastat, det går så att säga inte upp i rök. Men det kommer tillbaka, och då många gånger på ett oerhört skrämmande sätt, i paranoida vanföreställningar eller i hallucination. Det som Lacan säger, det omedvetna, det är inte på ytan som man då klassiskt psykoanalytiskt har talat om. Det, skillnaden är, det har inte trätt i funktion. Och det här är liksom en väldigt, väldigt bra formulering, kan man möta i kliniken, att en person som har en psykostruktur kan hamna i situationer där man inte vet vad man ska göra. Det vill säga, vårt omedvetna begär driver oss till olika handlingar. Vi tänker inte på det, så att säga. Man kan hamna i sådana valsituationer. Det omedvetna har liksom inte trätt i kraft. Det fungerar inte. Och det är just för att personen i fråga inte har en förbindelse med en symbolisk ordning. Ett annat sätt att uttrycka detta på, det är också att hos neurotiken så finns det ett väldigt tydligt tvivel som personen lever. Och som kan vara väldigt, väldigt jobbigt och som ett lidande. Osäkerhet, ovisshet. I de paranoida vanföreställningarna så är det just detta som är frånvarande. Här möter man en total visshet om hur världen är beskaffad. Det vill säga hallucinationen kan bära på en hemlig mening som angår subjektet. Den radikala vissheten om det angår mig. Det är därför Säpo är utanför fönstret. För det är mig. Det handlar inte om att man ser, som klassiskt bland kan tala om, att man ser konstiga saker eller upplever konstiga saker. Det finns patienter som har en paranoid struktur som kan säga så här: jag förstår att det här låter väldigt besynnerligt. Absolut. Jag förstår att alla andra inte uppfattar det på så här. Men jag uppfattar det på det viset. Det är mig som hon talar med där borta. Och det är ett speciellt budskap. Det här kan man igenkänna i kliniken väldigt, väldigt tydligt. Så att det är liksom, det är viktigt att förstå att den upplevelsen som den psykotiska människan erfar, den är samma i en mening. Men den är inte inbegripen i en symbolisk ordning, en symbolisk gemenskap som vi andra delar. Det är viktigt att förstå. Så här talar vi då om en struktur. Vi talar inte nödvändigtvis om det psykotiska genombrottet som innebär då att man hallucinerar eller att man blir paranoid. Det finns människor, menar Lacan, och det är väldigt, väldigt tydligt skulle jag vilja säga, kan förhålla sig på det sättet, att människa kan ha en latent psykotisk struktur utan att för den skull under hela sitt liv uppvisa psykotiska fenomen. Det handlar om att möta situationer i livet som drabbar subjektet och uppväcker en latent bakomliggande psykotisk struktur. Det vill säga, jag är helt övertygad om att det finns många, många människor som har en latent psykotisk struktur men inte blir psykotiska. För att de omedvetet eller så att säga latent vet om att om jag träder in i ett kärleksförhållande eller jag kanske bildar familj eller jag gör det, så det kommer jag inte klara av. Man tänker inte på det medvetet, man reflekterar inte över det. Och på det sättet så kan man leva ett liv som blir uthärdigt. Man blir inte psykotisk. Jag tror att det gäller många konstnärer, författare, filmskapare som hade en sån problematik. Men som på olika sätt, men ibland händer det, när man ställs i en situation som man inte kan axla, och då kommer psykosgenombrottet. Så Lacan kan säga så här att två villkor måste uppfyllas för framträdande av ett psykotiskt fenomen. Dels måste en psykotisk struktur finnas närvarande. Och dels så måste subjektet ställas inför en situation där det placeras i motsättning till det som tidigare i historien har förkastats. Och som subjektet nu inte har några möjligheter att hantera eller svara på. Om man säger så här, i avsaknad av första villkoret, så kommer då konfrontationen med det förkastade aldrig att leda till psykosgenombrott. Det vill säga, låt säga att jag hamnar i en krissituation. Om jag då har en neurotisk struktur, det vill säga jag har en förbindelse till den symboliska ordningen, jag har liksom trätt igenom den oidipala triangulära relationsstrukturen, hamnar jag då i en situation som är svårt traumatiserande för mig, så kan jag uppvisa vissa symptom som kan vara närbesläktade med psykos, men jag kommer aldrig få ett psykotiskt genombrott.
det är som jag brukar säga, tärningen kastar, den strukturen är redan lagd. Däremot, och omvänt, så kan man säga så här, att man kan ha en latent psykotisk struktur, men man kanske aldrig får ett psykotiskt genombrott, för att man ställs aldrig inför en sån situation. Så på det viset, i avsaknad av andra villkor, så kommer den psykotiska strukturen då att förbli latent. Mot den här fonden så kan man då säga att båda de här villkoren måste finnas för att det ska bli ett psykotiskt genombrott. Först då kanske liksom det akuta genombrottet, och så småningom så utvecklas då ett deliriskt vanföreställningssystem, en paranoid. Vi kan utifrån, om man rekonstruerar Lacans teori här om psykosens struktur, så kan man tala, man kan skapa så att säga, en förklaringsmodell som kan delas in då i olika moment. Man kan tala om separata, logiskt förbundna moment. Man kan tala om fyra sådana. Och i ett första steg så konstitueras då den här latenta psykotiska strukturen genom det vi då talar om som ett förkastande. Vi kan tala om ett förkastande av fadersnamnet, av det ursprungliga betecknande elementet, av ett ankarfäste i den symboliska ordningen. Någonting ursprungligen blir förkastat. Och det är detta som sker då i inträdet i den symboliska ordningen och i det parallella triangelsystemet. Och redan här blir man då varse några viktiga saker. Det som förkastas då, det är själva den här grundstrukturen, den här symboliska funktionen som jag talade förra gången om. Det vill säga den organisatoriska principen, förankring, som det innebär att man igenkänner och erkänner då det symboliska fadersnamnet som vi har talat om. Och som öppnar då för att vi får en möjlighet att träda in i den symboliska ordningen. Är det förkastat så innebär ju det att vi inte får någon möjlighet att träda in i det symboliska. Och om man ska tala om det rent kliniskt, så kan man ta utgångspunkt i en klassisk kärnfamiljstruktur. Så kan det innebära att vi kan tala om en familj som är sekteristisk, som stänger möjligheterna för att barnen ska kunna träda ut i en symbolisk ordning, för familjen har isolerat sig. Det är psykotiserande för barnen. Vi kan tala om det i termer av en far, som jag nämnde sist, som har identifierat sig fullt ut med den här symboliska funktionen. Det vill säga, har så att säga förföljt alla i familjen, har utövat våld. På det sättet så öppnar sig ingen symbolisk plats för barnen i frågan. Och det är förkastning. Vi kan också tala om det i termer av att en far inte alls erkänner symboliska funktionen. Det vill säga, vill inte vara far och erkänner inte sina barn som sitt barn. Vi talar om en far. Vi kan också på exakt samma sätt tala om modern som inte igenkänner sina barn som sina. Det vill säga, det är också ett förkastande. Omvänt här har vi också en situation som kan bli incestuös. Det vill säga, vi kan tala om ett moderskap som är invaderande för barnet, där barnet inte får erfara bristen, förlusten på något sätt, utan så att säga innesluts i den här enheten som vi har talat om, en moderskap. Och det är ju ett uttryck för ett förkastande i sig. Det vill säga, det finns inget erkännande i moderskapet av den här symboliska gränsen. Alla de här faktorerna kan ju då samspela på olika sätt. Man kan också givetvis tala om, ska jag väl säga, om en konstitutionell sårbarhet på olika sätt i förhållande till de här frågorna också. Men det betyder i utvecklingspsykologisk mening att barnet kommer att bli kvar i det reala och får inte tillgång till det symboliska och symbolernas metaforiska innebörd. Det här kan man tydligt se i ett psykosgenombrott, att orden blir ting, som man säger. Det vill säga, det språket, den världen som en person som har en psykosstruktur lever i, är många gånger väldigt karr. Den är platt, den är torftig. Den är liksom oerhört tunn. Det vill säga, i en mening så kan man säga att orden har ingen symbolisk innebörd. Orden är platta, konkreta. Jag vet en terapeut som jobbar i avslutande och som träffade en patient som hade en psykosproblematik och som sa till patienten så här, att jag tror att vi har tappat tråden. Vad hände då? Det vill säga, jo, följande, patienten vände sig ner mot golvet och började leta efter tråden. Det vill säga, det kan låta liksom, ja, man får liksom ett litet lätt skratt, men det här är ju allvar, va? Det vill säga, tråden hade ingen symbolisk innebörd för den här patienten. Det vill säga, den hade ingen metaforisk mening. Vi vet ju att säga att tappa tråden, ja, nu har vi liksom tappat riktningen här i vårt samtal, nu får vi återuppta den riktningen. Orden har
i den meningen ingen makt. Det vill säga, har ingen symboliskt innebörd. Orden är ting. Och det är väldigt, väldigt tydligt att det är på det sättet. Det finns en extrem ensamhet också hos dessa patienter beroende på att man inte har fått tillgång till en symbolisk ordning. Ni förstår att om man inte ingår i en symbolisk gemenskap utan lever i marginaler så är man oändligt, det är en bottenlös ensamhet vi talar om. Den är en ofattbar ensamhet som en sån person kan känna. Det är en skörhet och det innebär att det har uppstått ett hål i patientens symboliska universum. En repa där ett betecknande element, det fadersnamnet skulle fällas. Vi kan till och med också tala om det i autistisk mening. Då har inte ens patienten kunnat träda in i spegelstadiet. Och på det viset inte få fäste och kan skapa sig en kroppsbild. Det andra momentet innebär, och här visar Lacan till den österrikiska amerikanska psykoanalytiken Helene Deutsch, som uppmärksammade hur personer som senare kommer att utveckla en psykos under den prepsykotiska fasen levde så att säga som om SIF-personer. Och det innebär, och man kan se det här väldigt tydligt, när man tittar på ungdomar som håller på att utveckla en psykotisk problematik, att det finns en imitation av någon annan i närheten. Det kan vara en kamrat eller en bästis. Bästisrelationen är väldigt, väldigt tydligt. Och man kan se att någonting dramatiskt inträffar, en begynnande psykos, när bästisrelationen upphör. Man lever som man vore någon annan. Man utför de här handlingarna utan att de är subjektivt meningsfulla. Det vill säga att man har hittat en imaginär lösning som kompenserar frånvaron av den här subjektiva integreringen i den symboliska ordningen. Det finns en psykoanalytiker som heter Marcel Chermak, en fransk psykoanalytiker. Han talar om imaginära proteser som man skapar som en kompensation för den tomrummet, den avgrunden, den bråddjupet som har skapats genom att man inte har fått tillgång till det symboliska. Och på det viset så kan man liksom under en tid leva med de här imaginära kompensationerna, men det kan komma en punkt när de inte håller längre. Och då ställs vi inför det tredje momentet. Då hamnar man i en situation där man ställs inför en situation, eller för att använda ett vackert ord, man ställs inför mer exakt en appell. Man placeras i motsättning till det som tidigare har förkastats och nu har man inga möjlighet att hantera eller svara på den här situationen. Man kan inte axla de symboliska mandat, man kan inte möta de krav, man kan inte ta det ansvar som krävs i en viss situation. Det kan vara att man har blivit befordrad, man har blivit chef, man har fått besked om att man ska bli mor eller far. Man kanske träder in i en kärleksrelation och har en sexuell relation för första gången. Det är situationer, det är ögonblick som behöver symboliseras. Det kan man inte. Omvänt så har ni säkert mött att det kan vara en student som misslyckas på en tentamen. Vad innebär det? Jo, det innebär att det misslyckandet får en enorm dramatisk innebörd. Om en neurotiker misslyckas kanske på en tentamen så blir man besviken, man blir sur. Det blir liksom, ja, det blir liksom fest. Och sen så går man upp på en omtentamen igen. Och man hanterar den situationen på något. Men här har vi en situation där studenten i fråga inte kan hantera det misslyckade. För man kan inte symbolisera det. Och då ramlar man igen och avgör. Och som är psykotiserande. Så att man har inget att förhålla sig till i den här avgörande stund och man möter ett gapande tomrum. Det vill säga att man hamnar i någon form av existentiell förvirring. Det vill säga någonting får ingen symbolisk verkan. Man möter någonting som är väldigt, väldigt realt. Och det är därför det också många gånger när man är liksom i psykotiska genombrottet, det är någonting som är gåtfullt, någonting man inte kan begripliggöra. Man beter sig väldigt märkligt besatt. Och det är för att det här är ett möte med det reala. Den här imaginärt uppbyggda verkligheten, den rämnar beroende på att man inte har tillgång till det symboliska. Och det är det som många kan beskriva som någon form av världskatastrof som den psykotiska människan kan erfara. Det fjärde och avslutande momentet, det är det som då är läkningsförsök. Och som vi uppfattar, som omvärlden uppfattar, så många gånger då är ett liksom väldigt bisarrt, absurt symptom. Ett organiserat system av vanföreställningar. Men det är, säger Lacan, det är ett försök att återupprätta den här verkligheten som är förkastad.
Lacan talar om en stabiliserande vanföreställningsmetafor som så att säga täcker för det här hålet i det symboliska som man inte har kunnat symbolisera. Så att den här vanföreställningsmetaforen, den fyller en funktion. Den har två funktioner, säger Lacan. För det första så är den faktiskt, även om det kan låta absurd, det är ett försök till kommunikation. Jag har noterat det hos äldre människor som isolerar sig. De kan ju då, som ni vet, bli lite misstänksamma mot världen. Det är någonting som man har sett väldigt tydligt nu i pandemin här. Att man isolerar sig och då börjar man bli liksom rädd för världen. Man blir misstänksam och man kan också liksom möta liksom skov och paranoia i detta. Men paradoxalt så är det en extrem längtan efter kontakt också med världen, med den andra. Det är ett uttryck för kommunikation, även om det kan till sig besatt. Så på det sättet så har den här vanföreställande metaforen funktionen av att vara kommunicerande på något sätt. Och det är det man kan arbeta också med i kliniken, att förstå någonting om vad betecknar, vad betyder de här vanföreställningarna på ett sätt. Och man kan komma dit här. Som ni förstår så är det långt arbete att förstå någonting. En annan aspekt på det, det är ju att vanföreställningar är då en ersättning för det ursprungliga fadersnamnet, det betecknade elementet som aldrig kunde upprättas. Det vill säga på den platsen där det var tomt. Och vanföreställningen har då en grund och botten, kan man komma fram till en symbolisk innebörd. Så det gäller, skulle jag vilja säga, att alltid i arbeten med personer som har en psykotisk problematik, att försöka förmänskliga de här frågorna. Att själv reflektera, vad var det för situation som den här människan ställdes inför? Det är alltid existentiella symboliska frågeställningar som på ett eller annat sätt finns närvarande. Som man alltid kan rekonstruera. Men som den här personen inte har hittat, har inte symboliska medel, kan inte så att säga möta kravet, ansvaret, kan inte symbolisera situationen. Men de frågorna, de finns närvarande ändå. Och utmaningen är att försöka rekonstruera, vad är det för fråga som ställs på spel i en situation? Det kan ju vara sådana stora frågor som det är att bli förälder, att man har trätt in i en kärleksrelation eller att man kommer i kontakt med någonting som blir associerat med en ursprunglig, mycket, mycket svår förlust. Så kan man säga. Detta är psykosens struktur. Vi går raskt vidare här. Så vi talar om perversionens struktur. Och när vi nu talar om perversionens struktur så är det på samma sätt där att den struktur vi talar om, vi kan tala om perverterad struktur utan att vi möter sexuellt avvikande handling. Det vill säga, det kan inkludera, som jag sa tidigare här då, borderline personlighetsstörning. Vi kan möta olika former av missbruk, ätstörningsproblematik, narcissistiska störningar. Och det som är gängse för alla dessa former av problematik, det är att de på ett eller annat sätt är vad vi talar om som gränstillstånd på olika vis. Vi möter här olika uttryck, olika symptom. Man talar om identitetsdiffusion. Man kan tala om en kronisk tomhetskänsla. Djupa känslor av meningslöshet. Instabilitet i självbilden. Det är en fragmenterad identitet. Det visar sig också mer eller mindre alltid att det finns en narcissistisk problematik. En extrem självcentrering. Också en brist på intresse och empati för andra människor. Man har en oförmåga att vara oberoende och beroende. Man har svårt att uppleva känslor av sorg och depressivitet. Och men realitetsprövningen är god i den meningen att den skiljer sig från psykosstruktur. Men vid specifika påfrestningar så kan, det ser man väldigt tydligt när det gäller borderline-patienter, så kan man möta ett psykotiskt tillstånd. Andra fenomen som är väldigt vanliga är bristande ångesttolerans. Man kan inte hantera ångest utan man agerar på den väldigt kraftfullt. Man skadar sig själv. Man skär sig. Man nyttjar droger, alkohol för att hantera och dämpa den här ångesten. Det finns en bristande impulskontroll och man har också svårt att sublimera. Tendenser finns också många gånger till avvikande sexuella fantasier, behov och fantasier som man då talar om många gånger som då perverterade. Men som kan ingå i mängder med olika former av problematik som jag precis nämnde. Så kan finnas det på olika sätt. Aggressivitet är en väldigt dominerande affekt i de här tillstånden. Och som jag sa, det finns en tendens till impulsgenombrott. Det finns en impuls
mässighet som beror på att man kan inte binda ångesten i objekt, utan den är fritt flytande många gånger, vilket gör att en person inte uthärdar det utan agerar på olika sätt. Jag skulle också lägga till att det finns mycket, mycket starkt självhat i den här formen av problematik. Närvarande någonstans. Och det är det självhatet, det är det man måste vara vaksam på, så att säga. För det är på det sättet som man gör liksom de här farliga handlingarna, självskadande beteende exempelvis. Vad man nu etiologiskt mer och mer har börjat finna, och som Lacan också påtalade tidigt, det är att man kan se att det finns traumatiska händelser i den här typen av problematik. I synnerhet gäller det exempelvis när det gäller borderline-tillståndet, så finns det traumatiska händelser. Många gånger där man varit utsatt för mycket svåra, smärtsamma händelser. Det kan vara övergrepp, det kan vara andra typer av våld på olika sätt. Det är en mycket svår traumatisk dimension som finns närvarande. Svåra erfarenheter av förlust. Och också att barnet i fråga har mött liksom en väldigt tom familjestruktur. Det finns en kyla. Det finns en avsaknad av känslomässiga band mellan barn och föräldrar. Och så att personer som har en sån problematik, de har vuxit upp under många gånger väldigt svåra förhållanden. Och de här svårigheterna, symptomen som jag talar om, de är alltså reaktioner på svåra umbäranden och lidande. Man kan också tala om det på det sättet som jag tycker väldigt tydligt när det gäller den här problematiken. Det är att generationsskillnadens struktur har överträtts. Det vill säga, man har blivit indragen i föräldrarnas sfär. Ni vet ju att jag talade förra gången om generationsskillnadens gräns som helt avgörande. Det här är patienter som mycket, mycket tidigt har erfarit att föräldrarna har överträtt den gränsen på olika sätt. De har blivit utsatta för någon form av gränslöshet. Det är också patienter kan säga mycket tidigt att de har känt sig som föräldrar och sina egna föräldrar. I Lacans mening så kan man tala om det som att man fyller den andres brist, man fyller föräldrarnas brist. När föräldrarna liksom bråkar så har barnen många gånger gått emellan för att, så att säga, hantera den situationen. Och som ni förstår är det ett fruktansvärt lidande, för då har ju barnet blivit indragen i föräldrarnas egen värld, så att säga. Det kan då skapa olika former av problematik som vi nu talar om då, som perversion och struktur. Vårdland, personlighetsstörning, narcissistisk problematik. Det finns en specifik försvarsorganisation här. Det rör sig inte om ett förkastande, utan det vi möter här många gånger, det är projektiv identifikation. Vi möter en primitiv idealisering. Man kan också möta någon form av splitting, klyvning alltså. Men det dominerande försvaret utifrån Lacan, det är det vi kallar då förnekande. Och det har en väldigt specifik innebörd. Förnekandet innebär att man igenkänner och erkänner något förfintlighet till skillnad mot förkastandet. Men i nästa ögonblick så förnekar man det. Så den världen som vi möter i perversionens struktur, den hindras inte av våra begränsningar, av gränsen, människans ändlighet, dödlighetens hotbild exempelvis. Det vill säga, de existentiella predikamenten är förnekade. Det vill säga, den här generationsskillnaden upprepar man. Den gränsen är inte igenkänd. Och man uthärdar då inte de här frågorna som vi talar om, som förbudet mot att döda eller incestförbudet. De förnekas, överträds i perversionens grundstruktur. I utvecklingspsykologisk mening så har man inte då kunnat fullborda Oedipuskomplexet. Man har, så att säga, som Lacan uttrycker det, man befinner sig kvar i en preoidipal triangel. Och det innebär att man är kvar i spegelstadiets struktur. Det vill säga, man är fast, man är fixerad i det imaginära. Man får inte tillgång till det symboliska. Och det blir då en identifikation med den imaginära moden. I psykosens struktur så möter vi en identifikation med den reala moden på ett sätt. Här är det igenkännande av bristen, det förlorade, men som man i nästa ögonblick då förnekar. Och Lacan kan då med utgångspunkt i en annan psykoanalytiker som jag nämnde förra gången, som heter Jean Chabrol, som formulerade med en algoritm. Jag vet, men ändå.
Och den algoritmen, den tillgriper vi människor ofta, skulle jag väl säga, på olika sätt. Jag vet att jag inte borde göra det här, men det gör jag ändå. Men i preventionens grundstruktur så är det alenarådande. Alltså hela tiden så är det imaginära lösningar som bygger på den principen att jag vet, men ändå. Det vill säga, jag igenkänner detta lidande, gränsen, förlusten, bristen. Men i nästa ögonblick så osynliggör jag den och förnekar. Och rent konkret så är ju väldigt tydligt exempel på detta. Det är ju i missbruket exempelvis. Det är väldigt, väldigt tydligt. Det vill säga, det är sent på kvällen. Jag möter en djup tristess, ångesten kommer smygande, meningslöshetskänslor dominerar, ångesten kommer. Jag fyller det här glaset med alkohol, jag dricker, bristen försvinner. Och vad man måste förstå här, det är att drogen fungerar, alkoholen fungerar i det här ögonblicket. Det är en destruktiv lösning, nästa dag så är lidandet där igen. Men det är ett uttryck för hur man så att säga förnekar bristen. Man fyller bristen på det sättet som existerar den. Man fyller bristen i varat. Man fyller tomhet. Och det är den här förnekandes dimension som är central i perversionens struktur. Och här kan man också finna, skulle jag säga, underformer då. När vi talar om liksom perversion, vi talar om borderline personlighetsstruktur, vi talar om narcissistiska, så kan man se en sak som är specifik här för borderline problematiken i förhållande till en renodlad perversion. Och det är mycket, mycket intressant. Det är att i perversionens grundstruktur så finns det ett igenkännande av gränsen. Men man njuter av att överträda den på olika sätt. Man skapar en fetisch, en imaginär lösning. Och på det sättet så överträder man den. Man kan se det väldigt tydligt i kriminalitet, som Lacan säger. Det är egentligen inte ett lagbrott. Den kriminelle är inte laglös, säger Lacan, utan den kriminelle vet mycket väl vad lagen är. Det är bara att man igenkänner, men man överträder den för att man följer en annan lag. Njutningens lag kan man definiera så. I borderline-problematiken, vilket gör att det blir ett ofattbart stort lidande, där hittar man inte riktigt gränsen. Jag tror att vi kanske mötte kliniskt att man i en total förtvivlan försöker hitta den här symboliska gränsen, fadersnamnet, försöker få tag på det ankarfästet. Man hittar inte det. Och det gör att det alstras en enorm aggressivitet om man hamnar i duellsituationer och konflikter hela tiden. Så blir inte fallet i perversion. Men förnekandet finns där i båda fallen. Det är samma sak när det gäller idealjagsfrågan och jagideal. I båda den personlighetsstrukturen finns det symboliska frågor. Men de finns inte närvarande i perversionen. Det är snarare idealjagsfrågor. Det är också en annan skillnad. Så att på det viset så kan man säga att i perversionens struktur så utvecklas då, vi säger, ett gränsöverskridande beteende. Man utmanar gränsen, man överträder den. Det vill säga, man utvecklar överträdelse av lagen, säger man. Och man verkställer själv lagen, säger man. Det vill säga, jag är lagen på ett sätt genom att jag överträder den. Och då följer jag en annan lag. Och Lacan formulerar sig om att den perverterade har gjort sig till ett instrument för den andres njutning. Och det här är någonting som man mycket, mycket tydligt kan möta i kliniken. Och jag möter det ofta faktiskt i familjehemsvården. Där man ser barn och ungdomar som har blivit objekt, redskap för någon annans njutning. Det vill säga en förälders njutning. Och det här är väldigt kusligt att se att det är en upprepning där barnet och ungdom på något sätt iscensätter handlingar som han eller hon inte förstår, men som är ett uttryck för att man är då ett instrument för någon annans njutning i förflutet. Det åsamkar individen, som vi förstår, ett mycket, mycket stort lidande. Det är perversionens struktur. Neurosens struktur kan man tala om då tre underformer. Vi talar om hysteri, fobi, tvångsneuros. Och de har alla, och de beskrivs i den klassiska psykoanalysen utifrån en specifik symptombild. Det som är gemensamt då i de här symptomneuroserna, som man säger, det är att man kan möta där fobier, om vi talar om då en fobi, olika fobiska lösningar. Vi kan möta ångest som finns närvarande i den fobin. Vi kan möta hysterisk konventionsproblematik där vi möter olika uttryck, alltså kroppsliga besvär. Och vi kan också möta det i tvångsneurosen i termer av tvångstankar
tvångshandling. Symptomet är många gånger när man möter klinik ofta ett ångestanfall eller en ångestframkallande fantasi. Man kan möta det i termer av hypokondri på olika sätt, vilket är väldigt, väldigt vanligt. Där man är övertygad om att man har en mycket allvarlig sjukdom. Men det här i grund och botten är en neurotisk problematik som man kan så att säga arbeta med och symbolisera. De här frågorna i neurosen går tillbaka på en oidipal situation i barndomen. Den neurotiskt strukturerade människan drabbar personer, alltså personer som har en sådan problematik. De har en erfarenhet av ett föräldraskap. De har levt i en familj. De har en utvecklat ett tämligen välstrukturerat jag. De har ett förhållande till föräldrarna som auktoriteter. Man har ett överjag. Man har ett jag-ideal. Och man har ett liksom, realistiskt nyanserat sätt. De konflikter som en neurotiker har, det är inre konflikter. Om man tittar exempelvis på en borderline-personlighet. Struktur, alltså perversionens struktur eller psykotisk struktur, så är det ju en problematik som sedan visar sig ute i världen. En neurotiker har ett lidande inom sig, den inre världen. Det är väldigt tydligt. Det kan också uttryckas i termer av att en neurotiker har konflikter som får konsekvenser i omvärlden, men det är inre konflikter från första början inom personen som spelas ut på olika sätt. Men personer som inte har en neurotisk struktur, de har en bristproblematik. Det är en väldigt, väldigt tydlig. Neurotiker har en konfliktproblematik. En icke-neurotisk struktur, där möter man en bristproblematik. I förhållande då till förkastandet och förnekan så möter man här då bortträngning. Neurotiken glömmer smärtsamma, plågsamma händelser. De blir omedvetna. Så att det är inte bristen eller förlusten i sig som blir omedveten, utan det är det som betecknar de här händelserna. Man kan ha varit med om en plågsam händelse, gjort en tidig sexuell erfarenhet och så drabbas man av skam eller man fann den väldigt, väldigt svår och smärtsamt. Man kunde inte tala om den händelsen och då trängs den bort. Man kan ha haft ögonblick där man har känt sig väldigt övergiven. Det kan vara känslor av att man inte har kunnat leva ut sexuella önskningar, drömmar. Det kan också vara så att det är aggressivitet, destruktivitet, alltså den typen av drifter som trängs bort, och detta återvänder då i neurotiska symptom som man kan så att säga avläsa då i det neurotiska symptomet. Man tolkar symptom och efter ett tag så kan man förstå att bakom den här hypokondrin så kan det ha funnits en mycket, mycket liksom en erfarenhet, en traumatisk erfarenhet av att en förälder gick bort i en sjukdom på ett chockerande sätt. Man fick aldrig möjlighet att tala om detta. Och den händelsen som man upplevde som barn, den trängdes bort. Och den återkommer sedan längre fram i livet. Så att det finns alltid hos neurotiken, som Freud skulle säga, en konflikt mellan kärlek och hat. Det vill säga, för neurotiken så har man mött lagen i termer ett förbud. Neurotiken lever alltid med följande formulering. Du ska inte ha något begär. Du har inte rätt att uttrycka de här önskningarna. Du har inte rätt att leva ut den här aggressiviteten. Och därför är det avgörande att man kommer i kontakt med de här önskningarna, de här drömmarna i arbetet. Och då blir det möjligt att göra ett sorgarbete. På det viset så lever neurotiken med en hatrelation till lagen. Det vill säga, neurotiken upplever att jag får inte göra detta. Det har varit krav som har ställt på mig. Jag har känt mig otillräcklig. Neurotiken känner skuld för de här önskningarna som han eller hon inte har kunnat leva ut. Och på det viset så anklagar man den andra hela tiden. Det vill säga, neurotiken godtar i förhållande till, i motsats till den psykotiska perverterade människan, lagen. Men man godtar det sig motvilligt och knorrande. Jag tycker det är en väldigt fin formulering. Man lever med ett ok pålagt utifrån. Och inte med den här känslan av frihet. Som ett sorgarbete och sublimering inne. Så att neurotiken lever i grund och botten med besvikelse. Med ett hat. Är ambivalent. För det hat blandas upp av starka känslor av kärlek. Det finns en konflikt i förhållande till en lag som blir omtagen som ett förbud. Så att i förhållande då till utvecklingspsykologisk mening, när vi talar om då psykosens struktur, perversionens struktur, där man talar om den reala moden, den imaginära moden, så är ju det här en konflikt. Och i förhållande till
det är en oidipal struktur som då Lacan skulle tala om som den imaginära fadern, som då kan representeras av modern eller den faktiska fadern. Men det är det som är grundstruktur. Det dit hen kommer inte de andra strukturerna. Så på det sättet så talar vi om bortträngning som återvänder då i symptomet som man kan tolka. Dit som då neurotiken inte kommer, det är till sublimeringens existentiella struktur. Och det är det som jag avslutningsvis nu ska tala om kortare. Alla de här strukturerna har tillgång till det som vi kan tala om som sublimering på olika sätt. Och som Lacan skulle säga, sublimering är målet med den psykoanalytiska behandlingen. Vi säger i klassisk mening så används det här begreppet för att beskriva och förklara mänskliga uttrycksformer som intellektuell, konstnärlig verksamhet som har en förbindelse med sexualitet, men där de har blivit kanaliserade och fått ut ett annan form av uttryck. Det vill säga sublimering avvärjer ett lidande. Det är som Freud skulle säga en libidoförskjutning. Man kanaliserar förbjudna önskningar och drifter i ett psykiskt och intellektuellt arbete. Det vill säga man kanaliserar, man modifierar och det här förbjudna, detta lidande, man hittar vägar att sublimera det i någon form av kreativitet som också får ett erkännande då i en social symbolisk ordning. Så att i en mening skulle man kunna säga så här att alla människor har en möjlighet att kunna sublimera. Det var Lacan skulle säga, potentiellt. Och jag skulle säga att det är en väldigt viktig dimension att hitta vägar. Framförallt skulle jag vilja säga när det gäller ungdomar. Ni kan föreställa er en person, en ungdom som har väldigt mycket ångest. Kan man hitta vägar att i någon form av kreativ verksamhet att sublimera, så blir tillvaron oerhört med uthäll. Det kan också öppna för att man ingår i någon form av gemenskap på olika sätt. Så att sublimeringen är i den meningen en grundstruktur. Man tänker sig då att en neurotiker skulle ha lättast för att sublimera. Så är absolut inte fallet. En neurotiker kan vara väldigt hämmad som gör att han eller hon inte ens kan sublimera. En person som har en perverterad grundstruktur kan hitta vägar att sublimera för han eller hon har ett väldigt nära förhållande till bilden, till njutningen. På olika sätt som kanske inte är neurotika. Å andra sidan så kan en person som har en sådan struktur, liksom, i och med att bristen förnekas hela tiden, vara mätt, som jag säger. Man känner, man har inte kontakt, man lever med en begärslöshet, så att säga. Eller så är ångesten så förlamad så man inte kan sublimera. På samma sätt i psykosens struktur så är man väldigt nära det reala, och då kan man ju, som ni förstår, hitta enorma vägar att sublimera på som inte är möjliga. Det handlar om en symbolisk identifikation. Om vi talar om i de andra strukturerna så talar vi om då ett förkastande, vi talar om ett förnekande, vi talar om bortträngning. Här talar vi om ett erkännande. Det vill säga om drivkraften i psykosens struktur är då att liksom, det är liksom ett, man kan säga det våld mot det symboliska, det ångest. I perversionens struktur så möter vi drift, njutning. Neurotiken är uppfylld av krav och kommer inte i kontakt med begärt bortom krav. I sublimering så igenkänner man och kan leva ut i symbolisk mening sitt begär i sublimerad form. Men det kan också komma till uttryck i den meningen att i förnekande betydelsen att man säger motsatsen till det man vill. Men det är likväl en sublimering. Det vill säga att man förnekar genom att säga någonting annat samtidigt som man förmedlar det som är sant. Freud har ett väldigt vackert exempel på det i en text som heter Negering, där han talar om en patient som kom och berättade att jag dömde en dröm i natt, men det var inte min mor. Och då blev ju Freud väldigt nyfiken på varför var det så viktigt för patienten att säga att det var inte min mor. Så den här negationen menar Freud på, då förstår vi att det måste handla på något sätt om moden i det här fallet. Den negationen, den är samtidigt erkännande av en sanning. Och det här möter man kliniskt väldigt, väldigt ofta när man hör en patient säga, jag ska inte bli som han eller hon. Ingenting har förändrats genom det, det är bara negationen. Det är en annan sak när man i sublimering kan förena det som då Klein skulle tala om som det goda eller onda i någon form av sorgarbete. Det är något annat
en negation. Så att när vi talar nu om sublimeringsproblematik, så kan man säga att ingen människa av kött och blod kan ständigt vara i sublimering. Vi har tillgång till den i ögonblick, i stunden. Det vill säga att vara i sublimeringsproblematik, det är ju att vara strikt i det symboliska. Och det är, som Lacan säger, det är att försaka sitt levande vara. Och det är en identifikation med det icke-levande. Och det är en sådan handling som man kan möta då i konsten, i skriften. Men ingen människa kan ju vara där hela tiden, som ni förstår. Det vill säga, det är en strikt symbolisk struktur där man försöker ett levande vara på ett eller annat sätt. Så att man erkänner kastrationens eller bristens sanning här i sublimerande struktur. Och det är en mening att fullt ut anta då den symboliska lagen, den andra med stort. I sublimering så möter man samtidigt de andra positionerna som vi talade om. Man möter då förkastande, förnekande, bortträngning och erkännande i sublimeringen också. Man kan tala om här om undergrupper, och så kan man finna då liksom vägar mellan dem. Lacan talar om vetenskapen som är en sublimerande struktur, där vi talar om ett förkastande. Vetenskapen vill inte igenkänna någon brist i sin teori, den är förkastad. Förnekandet kan man möta då, som vi möter i perversionens struktur, där möter vi, säger Lacan, då, i religionens grundstruktur, där den troende på något sätt etablerar ett specifikt förhållande till den andra. I bortträngning möter vi i neurosens struktur, det är där vi möter konstens uttryck, skulle Lacan säga, sublimeringsunderform. Och så finns det en fjärde position, och nu tror jag att jag kommer möta ett visst skratt här, och det är den positionen som Lacan då definierar som sublimering, och det är ju givetvis då psykoanalysens praktik, va? Som bara utmynnar i ett rent tal, kan ju också utmynna givetvis i handling. Det är sublimering. Det är att säga någonting om sublimeringens grundstruktur. Och Lacan har definierat den på följande sätt, i en mening som ni kan ta med er. Och det är att upphöja ett objekt till tingets dignitet. Det vill säga att någonting får den betydelse som det har, man kan säga så, i det reala som tinget. Det upphöjs, så det får det värdet som tinget har. Det är att sublimera på ett eller annat. Tack så mycket. Det var vad jag hade att säga här. Mm. Ja, tack så mycket Peter för dagens föreläsning. Det är ju ett litet annat ös och snabbhet och mycket att ta in när man pratar om psykopatologi och speciellt Lacans syn på det. För det är mycket att gå igenom, och man får inte glömma att detta är ju bara en liten tangering på allt gott Lacan har att säga om psykopatologi. Vi har faktiskt inte fått in några direkta frågor i chatten här, och om det är någon som har frågor så är de varmt välkomna att ställa dem. Annars ska jag kolla lite på de andra här som jag har fått in i de andra föreläsningarna. Då ska vi se här. Precis, vi fick en fråga vid första föreläsningen av en kille som heter Daniel, eller tjej, det vet inte jag något om. Men frågan var, är det symboliska och imaginära sammankopplade? Hur skulle man kunna veta sexuell perversion utan det symboliska? Alltså regler av det symboliska. Det kommer fråga, det också är viktigt där. Ja, perfekt. Men vi tar din fråga först. Kan du upprepa den bara snabbt? Absolut. Är det symboliska och det imaginära sammankopplade? Hur skulle man kunna veta om en sexuell perversion utan det symboliska, alltså regelmässigt det symboliska? Ja, ja. Man kan säga så här att det här är en intrikat fråga. Det vill jag verkligen säga. Och jag skulle säga så här att om vi talar om perversion på ett sätt, så kan man säga att uttrycken som perversionen har, det är ju imaginärt. Man kan möta det på olika sätt i den imaginära ordningen. Det vill säga ett uttryck för det i olika former. Om man möter fetischen, har en viss funktion på olika sätt. Man möter det i olika former, imaginära uttryck i termer av njutning. Men det uttrycket, och det är imaginärt. Men i perversionens struktur så är det så att det symboliska tolkas imaginärt. Genom att man överträder det symboliska, utmanar den symboliska grejen, då finner man en imaginär lösning på det. Och på det sättet så står det i en förbindelse till den symboliska grundstrukturen.
För att ta exemplet här när jag nämnde med fetisch. Lacan lämnar det här klassiska synen på fetisch som att man håller i en sko eller en strumpa. Utan fetischen kan ha en symbolisk valör. Jag tror att ni alla vet om det, att låt säga att ni ska skriva en tentamen, så gör ni någon, ni har någon absurd praktik. Man kanske har, man sätter på en kopp kaffe som man inte dricker. Det gör jag. Man har, alla har vi sådana praktik. Det fyller en sån funktion. Och den är i grund och botten symbolisk, men som får ett imaginärt uttryck. Va? Det kan man säga. Så på det viset så finns det definitivt en förbindelse till en symbolisk ordning. Men den tolkas på ett specifikt sätt. Va? Och det är imaginärt. Det är till skillnad exempelvis mot psykos och struktur. Så det är en väldigt intrikat fråga. Det finns väldigt många olika saker att säga om det. Men det är så jag skulle vilja svara på den spontant. Alltså. Mm. Ja, och då kan vi ju ta nästa fråga här direkt från Helena Eriksson. Kan du säga något om autism, den symboliska ordningen och spegelstadiet? Ja, rolig fråga, viktig fråga. Man kan säga så här att i den franska psykoanalytiska traditionen när man talar om autism så kan man ju göra det här utifrån Lacans teoribildning inte blott och bart då som en neurofysiologisk problematik, utan man kan ju tala om den då som en form av psykiskt lidande som ingår då inom ramen för psykosens struktur. Och då, om vi talar om det i termer av en psykosproblematik, så är det många gånger uttryckt för att man inte har kunnat träda in i spegelstadiet. Man får inte tillgång till spegelstadiet beroende på att det finns ett förkastande. Och det är, som vi förstår då, i förhållande en väldigt graverande psykosform. För i annat fall, när man talar om ett förkastande, så är man träder in i en symbolisk ordning, men den förkastas och man kastas tillbaka. Och i psykosgenombrottet så möter man, kan man börja hallucinera, man är existentiell förvirring, man, ja, och man kan då skapa så småningom då, liksom paranoida vanföreställningar. Men i autismen, då träder man inte ens in i det imaginära i spegelstadiet. Och det betyder att, som ni förstår, att spegelbilden, blicken blir väldigt skrämmande. Man får inte heller någon bild, och det är det som är väldigt tydligt när man möter personer som man som kommer till, att man har inte en integrerad kroppsbild. Det kan man se på olika rörelser, man kan se hur personen förhåller sig till sin kropp. Jag mötte faktiskt väldigt, väldigt tydligt i familjehemsvården där barn har fått den typen av problematik, och sen så har man arbetat med dem i ett familjehem liksom, och när barnet har genomgått en fantastisk utveckling. Och då så småningom så förändras kroppsuppfattningen. Man börjar få ett annat förhållande till sin kropp. Man kan börja känna smärta på ett annat sätt än man gjort tidigare. Och personen har definitivt haft en autistisk problematik. Men det visar på att förkastandet lever inte kvar, utan det börjar symboliseras på ett annat sätt. Det är väldigt kul. Så det skulle jag nog via Lacans mening placera autismen på ett sätt. Mm. Precis. Det ska vi se här. Alve frågade om, du nämnde Lacan lånar uttryck från den katolska traditionen. Tycker du att katolicismen är relevant för att förstå Lacan rent idéhistoriskt? Det tycker jag. Det tycker jag absolut. Det finns faktiskt, det är någonting som har skett de sista 10-15 åren, så har det skett en enorm, väldigt mycket har skrivits, det forskas på Lacans förhållande till medeltiden. Som det inte har skett tidigare. Och Lacan hade ett mycket starkt förhållande till medeltidens tradition. Mycket, mycket starkt förhållande. Ta bara en sån sak som att Lacan talar, vi talar om symptom, men Lacan talar också om det han definierar som symptom. Och det blev hans begrepp för att ersätta då när han talar om struktur. Frågan är vad man ska göra med sitt symptom. Vad gör man med sin struktur? Kan man leva den? Så att säga. Det var en stor fråga till Lacan. Och symptom, när man säger det på franska, så är det är ju helige Thomas. Och det är en förbindelse. Det är bara ett exempel på det. Thomas Aquino, det är en sån förbindelse till medeltiden och katolicismen. Och Lacan hade ett mycket starkt förhållande till katolicismen. Han var ateist. Det har han deklarerat i många olika typer. Men han hade ett mycket starkt förhållande till den katolska traditionen. Han var inbjuden många gånger och fick tala om katolicism för katoliker. Det var väldigt, väldigt tydligt. Det finns flera böcker också,
finns några föreläsningar han har hållit som översattar till engelska där han talar om katolicismen. Och för Lacan, som ni vet, och som liksom gör att Lacan hade ju inte samma, så att säga, förhållande till religionen som Freud hade. Lacan kunde se någonting helt annat i religionen, och då i detta fall katolicismen, på ett sätt som inte Freud gjorde. Och jag skulle också vilja säga att fadersnamnet, som vi har talat om det, har en mycket stark förbindelse till en tradition som är katolsk. Så absolut att det är på det sättet. Och det finns i Frankrike många personer som är, har en stark katolsk tro, som är, som arbetar som psykoanalytiker. De har en förbindelse där. Om ni tänker det här förhållandet till den andra med stort A. Bara ta den frågan och det reala. Objekt lilla A har mycket starkt förhållande till de här frågorna också. Det finns de som hävdar att objekt lilla A exempelvis har en förbindelse ursprungligen till katolicismen, men också till judendomen i termer av detta objekt. Så jag vill bara påtala att det är en viktig förbindelse. Och då ska vi säga, den här frågan från Brandur är jag personligt intresserad av också. Vad är skillnaden mellan Kernbergs syn på struktur, personlighetsorganisation och Lacans syn? Vad har det gemensamt? Det finns gemensamma nämnare och det finns också olikheter. Man kan säga så här, för första så ser strukturerna olika ut. Så när Kernberg talar om personlighetsorganisation och Axens talar om både personlighetsorganisation, så finns det på symptomets nivå, på beteendenivå, vissa likheter med vad Lacan skulle säga, om vi tar det. Men det finns också olikheter på en mer strukturell nivå. Som ni förstår, Lacan är upptagen av strukturen. Han är inte så upptagen av uttrycket, innehållet. Så redan där finns en skillnad. Men om man tittar exempelvis på de organisationsformerna som Kernberg elaborerat med, så finns det givetvis starka kopplingar till Lacan. Det har skrivits en hel del om detta också. Men det finns också olikheter beroende på att Lacan har liksom ett annat sätt att formulera på hur de här strukturerna ideologiskt har uppstått, så att säga, än vad Kernberg har. De verkar inom helt olika traditioner också. Så att det säger jag. Men det finns likhet. Samma sak om vi tar Hubert Mead, han som utvecklar då den symboliska interaktionismen inom sociologin, den generaliserade ande, finns en stark förbindelse mellan det begreppet och Lacans teori om spegelstadiet exempelvis. Men bakgrunden är ju väldigt skild. Så kan man säga för att använda en liknelse. Ser vi hinner med en sista fråga, och det är den här. Zizek pratar om rasism som stulen choisans. Kan du säga något om detta och dagens samhälle? Ja, alltså, en minut, jag kan inte det. Då skulle jag bara vara löjligt för mäten om jag skulle försöka säga någonting om det. Däremot så skulle man kunna säga så här, för att bara formulera på ett annat sätt, att utifrån Lacan och Zizeks sätt att se på det, så är det ju att rasismen uppstår som ett uttryck för att man inte igenkänner och inte uthärdar skillnadens struktur. Främlingskapets anatomi skulle man närmast kunna tala om. Och det vill säga, i en mening, så uthärdar man inte bristen hos den andra. Det är där man fyller. Det är ett sätt. Det finns många olika sätt, men det skulle jag säga. Men jag kan inte svara på den frågan just med utgångspunkt i stulen jouissance. Det är liksom för komplicerat. Det skulle vara, ja. Så, men kanske vi kan återkomma till det. Kanske. Ja. Men på den ödmjuka tonen så kanske vi ska avsluta dagens föreläsning. Tack så mycket. Jag vill bara säga att det har varit väldigt roligt att vara med här. Jag tycker att också baserat på de frågor som har kommit, att tycker jag har varit en väldigt fin stämning. Att jag tycker att det har varit väldigt, väldigt roligt. Och också att det finns en så stor uppslutning här kring Lacan och psykoanalysen, och det gläder mig väldigt, väldigt mycket. Så jag hoppas att jag lyckas förmedla någonting om vad som är liksom det centrala i Lacans värld, vad han har bidragit med till psykoanalysens teoribildning. Det är det som har varit min förhoppning i varje fall. Tack så mycket. Tack själv, och en digital applåd för Peter här.
Tack.